Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Här var spännande det här. De har aldrig gjort det för. Vi kanske är live. Nej. Jo, det är vi nog. Det är bara att det är eftersläpning på. Jag ska se, jag ska gå in på själva på YouTube. Nej, den snurrar där. Going live. Nu är vi live, står det. Nu är vi live på YouTube, står det. Ja, men inte på YouTube. Jo, YouTube, jo. Nej, jag tittar på den nu. Ja. Vi ska se. Nej, och på Facebook har vi suttit och chattrat en bra stund här nu. Och folk så tycker vi säkert är jätteknäppa. Ja, nu är vi live på YouTube också. Ja. Och som ni alla kan se så är det bara hittills Roger och jag som är här. För vi har ju varit på en jättetrevlig föreläsning, du och jag. Ja, den var jättetrevlig. Och lyssnat på 1984, en föreläsning utav Alex. Och sen vet du, efter det så sett på den här otroligt häftiga gamla konserten som vi har massvis med barndomsminnen till. Kommer du ihåg? Ja. Det var häftigt. Och sen den satt vi applåderade till och skrattade och jublade. Och det var diggande och allt möjligt och sånt här. Och innan allt det där startade så annonserade de om någonting. Ja. Ja, vad annonserade de om för någonting? De annonserade ut att Alex Bergdahl skulle komma tillbaka den 4 maj med en tillbakablick på 1974. Och biljetterna är släppta. Ja, det var just häftigt. Ja, och det var ett väldigt chauffres där inne. Alla började plocka fram telefoner och beställa biljetter. Ja, det gjorde jag. Jag också. Ja. Och det finns ju 140 platser. Jag tittar just nu, det finns 33 biljetter kvar. Ja, så gå in på Sita Bios hemsida. Vänta, ja. Jag kan göra så här nu, för jag skickade ju den länken till oss allihopa. Vänta, ska vi se här. Skickar den privat till dig eller skickar den på den? Den skickade du på en messenger till mig. Okej, vänta, ska vi se. Där har vi den länken. Att ni som vill gå på föredraget hittar nu precis snart här nu en länk på NK-gruppen som jag lägger upp där nu. Så in och boka biljetter till Veterkiss 74-föredraget. Mm. För det har jag lagt. 4 maj. 4 maj. Så kommer ni inte in direkt där, för Bernt hade krångel, men jag vet inte om det var typiskt Bernt att det är krångel för Bernt, men alla andra lyckades, men inte Bernt riktigt där då. Men så att nu ligger ni inne, och nu kommer Bernt här inkopphoppande också. Oj, här. Vad trevligt. Ja, så nu släpper vi in Bernt här nu. Ja, det tycker jag. Ska vi se han. Ja, titta, hej Bernt. Hej gubben. Hej, god dag. Jag är här. Tjena. Gick det bra? Nej, du ska inte dra någon pendeltågshistoria över dig, Emil. Nej, det kommer jag inte göra heller. Ändå skickade jag iväg dig en timme innan jag skulle åka. Ja, vad var det jag sa till Roger? Nu får inte du vara med i festen längre, nu får du åka hem. Jag tjatar, jag tänkte, ja, men vad fan, jag åker väl hem då om det ska så jävla dyka. Ja, och ändå kom du hem så här långt efter. Ja, det var först tågfel, sen var det personalfel, sen var det brist på personal. Oj! Ja. Jaha. Vi satt precis och pratade om, vet du, den här fina föreställningen vi har varit på. Sita Bio. Alltså den. Ja. Den var trevlig. Och vi gjorde reklam för de här fina föreställningarna som kommer 4 maj, som snart är slutsåld. Hur många är det kvar nu då? Roger, ja, är det slut nu på biljetterna? När vi jag vet inte, jag ska kolla. men nej, det är fortfarande 33 kvar. Ja, 33 kvar. Då blir det slut innan.
för deras skull att under den här livesändningen så har de där biljetterna gått ut. Men de själva inte har gått ut riktigt med det. Men det är till slut innan man har gått ut med det. Ja, men det så inte... det är lite häftigt. Det är lite spännande värre här. Ja. Jag försöker här att få ordning på... Nu ska vi se här. Vad tyckte du om konserten då, Bernt, vi var på? Den var jävligt skuttig, måste jag säga. Väldigt, väldigt skuttig. Det märks att det har gått ett tag sedan det där gjordes. Det är ja. Så mycket som inte är okej längre. Deras situation... Vilket, tänker du på Paul Stanleys mellansnack? Ja, mycket av. Ja, men det var ju fint. Love Gun och Baby han... som kommer som inte är jeans. Och... Ja. Ta hand om Eric Carr. Ja. Men jag tyckte det var lite häftigt det där egentligen. Och ja, så det, fällde ut en bebis från byxorna. Eller vad var det för någonting? Nej, det var hans den här kärlekspistolen som vände ut där på något konstigt sätt. Så. Och så går rusar han bakåt och så... Och så... Blup. Ja. Jag förstod inte riktigt hur han kunde ha en sån i byxan. Så... Blup. Man säger så här. Men det var lite häftigt. Det är mycket med det där. Ja, jag sitter här just nu och jag köpte biljett på vägen hem i USA. Och nu är jag på den här jävla PPV. Tryck på... Ja, det ska vi inte gå in på. Jag satt och tänkte på, ska vi bjuda in första gästen? Vänta, kör vi live förresten på tal om det? Det är live? Ja. Ja, folk skriver till mig att de hör mig dåligt. Jaså? Hör de dig dåligt? Ja, de skriver det till mig, att de hör mig dåligt. Ja, men prata närmare och det har vi ju diskuterat hur många gånger som helst med dig, Bernt. Ja, men jag har ju grannar för fan, man måste ju tänka på dem också. Ja, därför ska du ha mikrofonen närmare munnen. Ja, jag försöker nämligen få till den här PPV-historien här, för jag, nu när jag åkte hem så himla långt, länge, ja. Mycket... Så köpte jag en biljett till USA. Den var ju jättebillig. Den var ju 211 spänn. Ja, 260. Alltså fick du 211? Ja. Är dollarn på väg ner hela tiden här nu? Det, så måste det vara. Aha. Jag fick betala 217. Ja, sen dess har det gått ner. 211,79 fick jag betala. Men det går nog bra. Nu ska vi bara få till det här. För att det är ju mycket att hålla rätt på. Nej, så att nu har jag precis... Nu skickat iväg länken till Christer som är i New York. Och så får vi se hur lång tid det tar för honom att koppla upp sig här nu. Och han har ju gjort den här resedagboken som vi har sett då. Ja, och som vi har länkat till också. Ja, som vi har länkat till. Så var ju på NK-sidan och på hans egna sida. Och han har ju varit väldigt, väldigt nervös. Var han inte blir för känslosam här nu? Ja. Och sånt här. Så att vi hade redan några som var det på den här föreläsningen tyckte jag var lite känslosamma. Och det får man ju vara. Ja. Men så mycket beröm. Vad har du fått beröm för nu då? Ja, men massa saker jag måste ha gjort genom åren. Jag hade någon färgklapp på 70-talet som folk alltså överväldigade över. Och jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så tacksam att jag inte vet vad jag ska ta vägen. Och ska jag säga tack eller förlåt eller ursäkta? Eller... Ja, vad tycker du att man ska säga? Tack är det väl det naturliga? Ja, men sen är det som så här. Kommer de fram och berömmer mig för vår podd? Och då måste jag ju säga så här, Marco. Jag har fått jättemycket beröm idag på dina vägnar. För du gör... Ja, jag trodde de bara gillade dig för att jag är så bökig och stökig. Ja, men du är så dum och så sur mot mig, säger de. Så att det... Ja, det ska jag fortsätta med. Ja, det där får vi ta på några redaktionsmöten, så det känner jag. Jag är som, vad heter Elon Musk, finns ingen fack här. Nej. Men fuck you too. Kommer facket så lämnar Let Me Know-podden Sverige omedelbart. Nej, jag är tacksam för att jag är fackligt ansluten och för att jag har kassa. Ja, det ska man vara. Ja. Oj. Men hörni pojkar, ni som liksom var med före mig här nu idag. Hur länge har ni kört? Har vi liksom gått ut med någon form av information? Hur många är det här? Var är de? Jag kan svara på det just nu. Vi har ju Roger som älskar sånt där så att han... Ja, vi har 6 på Facebook och 35 på YouTube. Oj! Så många.
Hej på er! Oj! Vad trevligt! Hej! Alla! Alltså, fast andra sidan med tanke på vad Alex Bergdahl sa på scenen, så sa han att vi ska ha nattsändning. Och det var ju ändå 157 i salongen. Så det kanske blir alla 157. Ja, man vet som var med i salongen, som är med här nu i sängen. Jag menar, jag sitter i min soffa så här gött nedbäddad. Jag är inloggad på min nya Android-tv från Tele2. Vet du vad jag har gjort nu här nu? Nu har jag gjort något farligt här nu. Så att det blir lite fart på det här. Så att nu har jag lagt in den här länken på NK-sidan att vill man vara med i podden och säga någonting om Kiss eller något sånt här, så jag har lagt upp en länk. Och länken kommer gå till en sida som kommer rekommendera er och installera en app i telefonen som heter Riverside FM. Mm. Inget farligt. Utan den blir så inget. Så kopplar ni in den och så ansluter ni bara till den här länken jag har skickat. Då kommer vi få ett meddelande och så skriver ni tydligt vem ni är. Så att vi ser, så att det inte är en Simon som ska säga någonting och sånt här och vi blir nervösa här direkt. Mm. Så att vi vet om det, så blir du inkopplad i det här samtalet och sånt här. Men skriver någon att det är Gene Simmons, då vet jag att inte han går inte ett annat namn. Ja. Vi får se här. Christer har svimmat där. Det händer ingenting. Har vi börjat att prata någonting om gårdagens konsert? Ingenting. För jag har inte hört någonting mer än att den har varit. Ja, vi kan prata om den lite då, tills vi väntar på första gästen här då. Flera användare har fått frågan, eller flera användare, flera Facebook-kamrater till mig har fått frågan. Och antingen har de inte svarat, eller så har de bara skrivit, det var inga överraskningar alls. Och sen har det cirkulerat någon, tror jag i alla fall, någon fake-spellista för ikväll. Jaha, den som Roger viftade med, så inte du riktigt gillade där. Du kom direkt så här, källa! Den dömde jag ut direkt. Mm. Ja, men det är så roligt att det drar igång de här diskussionerna bara för att. Aha. Men skulle de spela den här spellistan så skulle ju jag bara jubla. Ja. Vad var det, stod det på den där fake-spellistan som Bert säger då? Ja, jag kan dra listan rakt av då. Då står det Kiss setlist for the final show night 2 i New York. Ja. Då skulle de börja med Detroit, Deuce, Shout Out Loud och sen Marcos storfavorit, Say Yeah. Ja. Och sen men vem har sagt att det är min storfavorit? Nu lurar du mig där. Say Yeah. Fan jävla Roger. Sen då enligt den här listan ska det vara Creatures, Heavens, I Love It Loud. Oj, oj, oj. She med gitarrsolo. Cold Gin. Förlåt. Cold Gin, Unholy, Lick It Up, I Stole Your Love, Making Love, War Machine, The Oath, Do You Love Me, 100,000 Years, God of Thunder, Love Gun, I Was Made For Loving You, Psycho Circus, Beth, Black Diamond, Let Me Go Rock and Roll och Rock and Roll All Night. Det tror han ni måste ha varit full, den som har skrivit det där. Nej, han har bara önskat sig. Det var hans önskelista. Varför han lagt till sen, jag såg pappret där. Hade han ju lagt in så här fake-kopier och sånt här. Skickade du den till mig förresten? Ja, vi alla fått den. Alla två. Vänta, då skickar han den på den. Ska vi se om jag hittar den så ska jag kunna lägga upp den här. Det där är något. Hörni, grabbar, har ni kaffe hos er? Nej. Ska du gå och göra kaffe? Du göra kaffe. Ja, det är bra. Jag går och fixar lite här. Har du långbyxor på, Bernt? Det vet ni snart. Jaha. Ja, som tur så ser vi ju inte hela dig. Nu tänkte jag säga någonting. Något med Emil. I Lönneberga? Ja. Nej. Ja, du får berätta så här. Vänta, nu ringer någon här till mig. Vänta, ska vi se. Vänta. Vi kan prata skit i Roger om det. Ja, men jag kan snacka vidare så får du väl svara då. Vad gör ni? Jo, men den här listan tror jag inte stämmer, men skulle den då vara sanningsenlig så skulle det vara väldigt trevligt. Då skulle vi få 25 låtar på den här konserten i varje fall. Så att någonting kanske. Nu var det Johnny som var på här.
Ja, vad vill han då? Ja, han ville veta hur kan jag vara med? Ja, nu är farosot alla synder ute här nu. Vi ska se här. Nu har jag en mugg. Mm. Johnny, där har vi Johnny Fredriksson. Då skickar jag. Nej, ingen vill se en mugg här. Nu är det så här att det verkar inte gå att lägga in media här. Share, screen. Vänta, screen. Är det också... Bilderna på Vinne Vincent från idag. De måste vi titta på. Vänta, ska vi se. Man kan göra så. Vänta. Ska vi se. Ser ni någonting nu eller är det bara svart där helt plötsligt? Jag ser bara dig och Roger. Ja. Okej, okay, vad bra då. För att nu ska vi se om vi blir rätt här. Annars blir det snusk här nu, men jag hoppas att det blir rätt. Vad ser ni nu? Nu ser vi bilden på setlistan. Ja, nu är det din fake-spellista där. Ja. Ja. Den där som vi diskuterade där. Så allt är fel och sånt där. Men nu kommer Christer Gustafsson in här, så att nu tar vi bort fake-spellista här. Ja. Och så tar vi Christer. Ja, och så bjuder vi in Christer istället. Ja. Jätteroligt. Tja! Hej! Tja, grabbar! Hej! Hej på dig, Christer. Vänta ett, nu måste jag bara få bort den här fel. Nu fick jag bort fake-spellistan här. Hur är det med dig, Christer? Är du nervös där? Har du sovit gott? Nej. Lös i magen. Ja. man kan Christer. Yes. Christer, har du ätit en glödlampa? Om jag har käkat en glödlampa? Ja, eftersom det är lös i magen. Ja. Fan, vad dålig du var där. Vad dålig. Den var låg. Jag vet inte vad jag ska säga. Om det finns en pokomaskin där det finns... känslor, så håller den pokomaskinen på att jobba för fullt just nu. Det är alla känslor som man kan tänka sig. Ja. Vi har ju tittat på dina dagböcker som har varit väldigt känslosamma och helt fantastiska. Det kändes nästan som att jag var där med dig när du berättade alla de här grejerna. Tack så mycket. Och jag tror att jag kan få tala för de andra herrarna också. Ja, jag tycker det är jättehäftigt att du skickar det här. Det enda jag varit lite orolig, som jag sa till Bernt och Roger, du har sett så väldigt sammanbiten ut här nu. Så jag bara så här, vågar man ringa upp Christer här utan han blir väldigt blödig och gråtsam här och alltihopa här nu? Det är tveksamt. Är det tveksamt? Det är tveksamt, kan jag säga. Jag vaknade på morgonen och det första jag kände var att jag hade lust att gråta, så kan jag säga. Ja. Men kan du berätta, var är du exakt just nu? Vi hörde tuti och det lät New York. Ser ni runt hörnan där? Ja, titta, där är det. Där till vänster har vi Madison Square Garden. Ja, eller? Ja, men exakt. Just så är det. Ja. Precis där. Tittar man lite uppåt så ser ni att det är lite runt där, va? Ja. Där är det. Ja, det är häftigt. Amen. Berätta om, var du på konserten igår? Ja, jag jobbar ju för fullt för att lösa det, men jag kan väl säga att jag gjorde nog det mesta fel man kan göra när det gäller att leta biljetter. Oj, vad hände då? Jag gick in på Ticketmaster och körde stenhårt, men det finns ju en variant till som jag skulle ha provat, men det gjorde jag aldrig. Aha. Nej, vilken otur då. Box office. Hade det varit billigare där också, eller? Ja, tveksamt. Men det hade varit betydligt mycket enklare i alla fall. Så kan vi se. Ja. Har du träffat många andra Kiss-fans där nu? Umgått så, eller har det varit enstöring i dina... Både och, skulle jag vilja säga. Därför att jag är väl lite av naturen enstöring sådär. Men jag försöker träffa fans runt om från hela världen. För det här är ett mecka för Kiss-fans just nu. Det är alltså, jag träffar människor från... Ja, alla platser på hela den här jävla planeten, så att det är så trevligt. Och på det hostel jag bor, jag vet inte, det är Spanien, det är Italien, det är, människor kommer överallt ifrån. Alltså. Hur känner du igen ett Kiss-fan? Vilken fråga! vad ska man säga?
Någonting finns i ögonen just nu som talar om att det här är allvar. Ja, går alla klädda med Kiss t-shirt där nu eller? I princip. Okej. Okay. Har du varit på de här pop-up-shoppen och köpt alla tidningar, titta på Empire State Buildings julshow eller den här ljusshowen? Nu ska jag faktiskt erkänna en sak. När det gäller Empire State så gick jag på en musikal exakt vid det klockslaget. Lite choir, drag queen tema och Titanic musikal var det. Okay. Så jag vet inte om jag är kvalificerad att vara med här. För mig är du det varenda dag. Jo, du är kvalificerad. Tack. Herregud. Ja. Vad förväntar du dig utav sista kvällen nu då? Jag skulle ju vilja att de gör någonting ovanligt, men det är tveksamt. Om jag lyssnade på Magnus Fredriksson tidigare idag så han trodde inte jättemycket på det. Alltså, var han negativ? Han som var så positiv. Alltså jag kan säga så här att han var ju där igår på konserten och ja, vi hade en diskussion om det här och det var väldigt statiskt liksom. Det är ju så det är. Vi vet ju, alla vet ju att det är statiskt. Kiss är ju väldigt så just på slutet här. Så att samtidigt så säger ju Peter Criss att han inte har hört någonting om någon inbjudan och det är ju väldigt intressant. Ja, vi har läst det här och han har ju tackat, skrivit ett fint avsked och alltihopa och sånt här. Mm. Men jag vet inte, det kanske, nu glider jag in på ett helt annat spår, men det känns som att Paul inte är jätteglad i de här grabbarna. Jaha, du menar att Paul är den negativa alltså, i förhandlingarna? Om man har läst det så tror jag att det är så, det verkar vara så. I alla fall, om man ska läsa mellan raderna så han har ju varit negativt inställd i alla fall. Ja, det är ju synd. Ja, det är det ju faktiskt. Fast fråga, hade inte du sett fram emot om både Ace, Peter, Vinnie, Bruce var där? Mycket, mycket. Jag skulle vilja jag skulle vilja se alla stå på scenen och krama om varandra och tacka varandra för vad de har gjort liksom. Men det, vi vet ju inte, det kan hända. Ja, vi får absolut. Hoppa. Man vet aldrig. Man får skriva i stjärnorna så här. Så ge inte upp här nu. Man ska aldrig upp. Jag menar, vi kan våran Kiss-historia och innan återföreningen. Ja, vilka tycker du är viktigast om du skulle få önska se där? Vilka vill du se? Är det Ace och Peter på scen då? Ja, naturligtvis. Bruce? Ja, självklart. Vinny? Ja. Ja, det där var lite tveksamt. Det där var ett tveksamt svar. Vad säger du, Ben? Nej, jag tänkte säga, vi har ju träffat Vinny idag. Oj. Ja, han har träffat Vinny idag. Han var alldeles stilse. Ja, så att det är typiskt Bernt. Direkt när han ser Vinny så händer det någonting med Bernt. Jag vet inte vad det är med honom. Ja. Men att se dig, Christer, och stå utanför Madison Square Garden, det är också en jävligt mäktig känsla. Jag menar, jag har varit i USA 90 och 96, det är superlänge sedan. Men när jag ser dig där du står just nu, jag menar, då minns jag ju allting, precis som att det var igår. Alltså mina 90 och 96. Mm. Så att jag känner bara så här, du är värd allt. Allt det här som du har lagt ner, all möda, allt besvär. Och sen nu, kvällens final. Och så är det en dag imorgon också, som det brukar heta i Sverige. Ja, så är det. Och då vaknar vi upp sen så småningom till en värld utan ett turnerande Kiss åtminstone. Ja. Mm. Ja, jag har ju stått där framför 2019, då var jag där och stod. Ja. Precis där du står nu och lika laddad, har ätit precis på ett ställe. Vi hinner bara komma ut och Johnny är hungrig igen och ska en pizzaslice komma ihåg. Vi ska gå och se spelning nu för helskotta. Man vet aldrig när man får äta igen, kommer jag ihåg. Och så kom vi in där och det var en mäktig spelning och många säger att amerikansk publik är tråkig. Nej, det stämde inte för mig för jag upplevde en helt annan publik då. Jag vet inte om det är unikt för Madison Square Garden att det är väldigt livfullt där. Och det var
jävla fart. Och jag kan säga, de som inte tror att storvuxna kan röra på sig, han rörde mer än vad jag, Clifford och Johnny och Morgan gjorde. Vi var imponerade. Men samtidigt hade vi ju gått jävla många steg den dagen, så vi var nog rätt så slut i fötterna. Det gör så jäkla ont i fötterna att vara i den här stan. Ja, jo. Ja, sorry. Sånt där. Jag måste ju vända på frågan. Hur känner ni inför det här avslutet? Helt okej. Ingenting. Jag tycker bara att det är skönt att det blir ett avslut på den där biten. För att det liveband de har nu tycker jag har nått så långt det behöver. Längre än så här kommer vi inte med det. Och så att det tycker jag är bra på det sättet. Nu såg jag att Erik Hellqvist ringer på, men han får vänta ett litet tag så kommer han in. Vi ska bli klara med Christer, så du får vänta, Erik. Marco och Roger, ni ser att de skriver som attans i chatten här. Jag har inte möjlighet i YouTube-chatten. Det skrivs jättemycket där. Jag har ingen möjlighet att bevaka både... Ja, du får bevaka YouTube-chatten. Men vad fan? Fast jag ser inte så mycket i chatten. Jag ser bara några stycken. Ja. Det var ju hur många som helst. Jo, men nu har vi Christer här. Jag på Christer här. Sorry. Jag måste få berätta en anekdot angående Madison. När jag hade blivit helt ny frälst i Kiss, när jag upptäckte bandet från början, för 40 år sedan, så tog jag kort på Okej. Med en sån polaroidkamera på Eric Carr. Och visade upp det suddiga fotot på Eric Carr. Så sa jag att jag hade träffat Kiss efter en konsert i Madison Square Garden. Jaha. Aj. Varför gjorde du det? Var det imponerad på något? På motsatta könet? Eller? Ja, kanske inte så. Men på en polare som var lika stor tidsfän som mig. Och jag kan ju säga att han kände nog igen bilden från Okej, för han såg jävligt misstänksam. Han såg rast till punkterna. Ja, är det sant det här? Eftersom jag ska bevaka YouTube här också, så gör jag det. Och det här är lite hälsning till dig, Christer. En Kiss Multi hävdar att det finns en massa lampor i publiken idag och en massa kameraåkningar inför idag. Det här är citat. Magnus Johansson hälsar sista kvällen. Och sen skulle jag visa muggen. Jag utgår ifrån att det är från den här muggen och inte den som man kan besöka. Så Christer, du får väl börja njuta utav kvällen här nu och börja hitta dina vänner och sånt där. Vem kommer du sitta bredvid? Är det Magnus du kommer ha bredvid dig på konserten? Absolut. Då får ni ha en trevlig kväll där nu. Ja, det ska vi ha på alla sätt. Eller har du någonting att tillägga mer du vill? De som har möjlighet att se, det har jag sagt hela tiden, streama liksom. Ja, och det börjar ju klockan 2 i natt här och vi kommer avsluta precis lagom inför det. För det här, man ska hinna... för jag kan känna så här, återföreningen på MTV-galan... det här är lite samma känsla har jag faktiskt. Han plaggade igen där, ja. Nej, inte han plaggade, det var ju helt enkelt på Oscarsgalan. När de tog av sig sminket och hade skyltar. Jaha, du tänkte på det? Ja, okej. Okay. Nej, inte. Återföreningen, 96 pratar han om. Ja, det är den du pratar om. Okay. När det kom där med homeboys. Homeboys kom. Ja, Det är lite samma känsla, för jag satt uppe hela natten och väntade på att få se det där. Så att, Du menar att det kommer komma överraskningar? Christer känner det i stortån. Jag har hört talas om att det kommer hända någonting utöver det som hände igår i alla fall, så kan jag säga. Ja, jag chansar. Ace kommer flygande på Paul Stanleys linbana där. This Ace Man, säger han och kommer. Jag hoppas ju att Simmons tar fel och åker på ziplinen istället. Det vore ju en spontan grej. Ja, jag såg en roligt YouTube-klipp där Paul Stanley
stoppar när Gene Simmons ska testa sipplinjen, så stoppar han den mitt i och sen släcker de alla ljus och går därifrån. Han bara, fuck, skriker han där då. Ja, just det, en sista sak förresten. Det här med föreläsningen idag. Mm. Jag kan berätta en rolig grej. Jag skickade bilder från dagen här idag till min lillebror. Och då sa han så här, ja, men själv är jag på föreläsning. Och då tänkte jag på en gång, ja, jag tror jag vet vilken föreläsning du är på. Liksom, så här. Så skickade han en bild på liksom, någon live-klipp där från Animalize. Ah, gjorde det. Mm. Har han köpt biljett till den nya föreställningen? Nej, inte nya, nej. Den kommer den 4 maj. Jag råkade skicka den länken först till dig. Gå in och boka biljetter. Hur många är kvar, Roger? 31. Oj, boka åt mig. Nej, men du, jag har skickat länken till dig. Gå in och boka nu. Jaha, nu är du inte intresserad att prata längre, ser jag. Gå in och boka, Christer. Så tackar vi för det här. Ja, det är bra. Så, ja. Ha det så bra, Roger. Nej, jag ska vara kvar. Nej, du ska vara kvar. Ha det så bra, Christer, menar jag. Ha det så bra, Christer. Ja, det är samma. Njut fullt ut nu och ha det jättegott, grabbar. Det ska vi göra. Och njut av kvällen. Ha det så kul ikväll nu. Absolut. Hej, hej. Ska jag. Tjena, tjena. Hej. Jag har lite mer här från YouTube. Jag bjuder in Erik Hellqvist här nu. Jag tror att det står Erik Hell här nu. Innan du gör det, det här måste vi berätta förstås. Är ni beredda? Ja. Katt åt server. Hostade. Ha, ha, ha. Herregud. Ingen humor alls. Nej, jag förstod ingenting här nu. Katt, vad har det med Kiss att göra? Ja, men det är ju roligt. Det är pappa humor. Ja. Jag har bjudit in Erik, men han är svart här. Ja, det är bara en svart ruta. Han har inte tänt lampan. Aha, nu kommer Erik här. Då måste vi ta bort det. Vi provar igen här då. Nu har vi två Erik här. Ja. En Erik är falsk. Vilken Erik är falsk här nu då? Jag vet inte. Hur lyckades du med det här, Erik, nu? Fråga mig inte. Ja, nu försvann det. Ja, vad har du för känslor då du vill komma med här nu? Och framförallt, var är du någonstans just i detta ögonblick? Det ser du väl. Han är ju och framförallt, hej! Hej! Jag är hemma faktiskt. Han skulle ha varit i New York, men det vart inte så. Nej, jag har lite ångest för det här, typ ganska mycket. Men så är det. Va? Är det så illa? Ja, det är det. Jag har inte mått bra alls sista tiden. Men det är väl någon sjukdom vi har fått som vi har haft väldigt länge. Mm. Det går väl över kanske, jag vet inte. Ja, nu vart det ju jättedeprimerande det här. Nej, men så farligt är det inte. Men lite ynklig får man väl vara. Jag är ju ändå svensk. Ja, det får det väl vara. Ja. Det får det vara. Vi har säkert alla varit det sista tiden på ett eller annat sätt. Jo, så du behöver inte känna liksom. Nej. Vi var ju på avslutningsfest här med Alex Room Service och Sita Bio idag. Vi tre allihopa här och hade en trevlig föreläsning mot 84 och sen Animalize Live. Och det var riktigt, riktigt grymt. Mm. Men det enda vi konstaterade där, om du själv minns den videon, för du har ju säkert sett den som vi massvis med gånger, den går jävligt fort. Ja, men sen gör ju Paul fel här också. Nu ska bara fixa lite med min kamera här. Vad gör för Paul för fel då? Nej, men han sjunger ju samma vers två gånger i Detroit. Rock City. Det har inte jag tänkt på. Han kör ju tredje vändan och fjärde vändan kör han ju samma överklag två gånger. Stör på mig varje gång, men annars går det fort. Ja, det går fruktansvärt fort. Det är väldigt speciellt mellansnack alltihopa. Det är inte tillåtet idag. Nej, det är mycket som inte är tillåtet idag. Men... ja. Men han höll på att köra det här med i security. Att det var en kvinna som visiterade och allt det här. Nej, fast här var det sjuksyster. Han var hos sjuksyster. Ja. Sjuksystern och sen där. Jag blandade ihop det lite. Och sen pff, kommer det ut någonting. Ja. Nej, men känslorna är väl delat. Det är väl... Jag känner väl någonstans att det är dags. Egentligen har det väl varit dags ett tag om man ska vara riktigt ärlig.
Samtidigt är det så definitivt på något sätt när det väl är dags. Att, sen hade jag personligen en väldigt tråkig avslutning i Tönsberg. Det var inte alls bra den kvällen för mig. Hela den dagen var dålig. Ja, det var ju någonting som hände i Dalhalla som de inte tyckte om sen. Nej, jag plåtade. Det fick man ju inte göra, men man måste ju göra Destroyer också. Ja, du har aldrig tänkt på att det var väldigt provocerande det du gjorde då? Nej, men alltså, de använder ju bilder jag tagit från publiken i turnéprogrammet. Ja. Och då känner jag att på något sätt så måste man ju få ta dem också. Ja. De har ju inte haft något problem att använda dem liksom. Nej, jag vet att jag sa till Ronny, där står Erik framför Jean, han byter objektiv och håller på här. Undrar vad Kiss tycker om det här nu, aj. Det blir ganska bra. Fast i Dalhalla så hade ni väl, de var väl rätt så taskiga mot er som var fotografer där. Vid sidan och det var ena borta istället för att säga, ja ni kan plåta där. Det hade varit bättre. Det har varit jätteenkelt att få ställa oss i mitten på trappan ner där, att vi hade fått sitta där exempelvis, så vi hade precis nått över ståplats i två låtar och sen går därifrån liksom. Fast du hade ju kunnat stått framför scen emellan kravallstaket och scenen. Fick man inte göra i Dalhalla. Nej, men där släppte de in VIP-gäster istället. Jag vet. Ja, det säger jag med bitter. Den scenen var ju för hög. Jag stod egentligen lite för nära. Den ni stod, Marco, var det ju en bättre vinkel liksom. Ja, det fick man, det var mycket, mycket bättre. För Roger klagade på att han fick i nacken. Jag stod ju och tittade rakt upp i luften. Grabbar, ni måste väl ha lärt er det där från när ni gick på bio och satt på första bänkraden och plats ett, att det, bara för att man ser grejerna först så betyder inte det att det blir bäst. Nu är det så här att jag sitter alltid på första bänkraden när jag går på bio. Och de har byggt om våran bio så de har tagit bort typ de tre, liksom, de har byggt en större scen så att de tre närmsta raderna har de tagit bort, så att när jag sitter där och lutar mig tillbaka så har max benutrymme, perfekt, ingen ont i nacken. Ja. Och så ser jag filmen först med, som sagt. Du ser, Bert, det blir framsteg. Jag säger inte emot, jag lyssnar och tar in och inser det. Vi har en Sixten på 15 år som vi kommer in här. Vi bjuder in den också nu när vi ändå har fans här. Absolut. Hej på det, Sixten. Tja! Välkommen. Ja, hallå. Hallå, hör du oss? Hallå. Annar. Ja. Nu hör vi. Ja, du får nog sänka ljudet på tvn om du har på den. Ja. Nej, nu är han. Annars blir det sån här märklig rundgång istället. Ja, vi hör dig. Ja. Men det blir bättre om du sänker ljudet på tvn där. Det blir ungefär som klassisk Leif Loket Olsson. Så här, sänk ljudet på tvn. Ja. Då kör vi färgfemman också då. Nu kanske. Ja, det kanske vi skulle ha haft det resten här. Gissa den och gissa den. Gissa färgen. Ja. Det kommer sen när Bernd ska berätta om den där kassettbandet. Men det kanske inte kommer när vi har så mycket gäster här nu ändå. Men Erik, har du något roligt minne annars som du vill dela med dig av här? Sista Kissminne, så det här är viktigt. Oj, alltså jag på något sätt så känner jag mig ju lite som... Alltså givetvis första konserten, jag var ju 83, så var min första konsert i Göteborg. Ja. Det var ju väldigt häftigt att äntligen få se dem. Men sen var ju Vinny med, och det är inte riktigt min favorit om man säger så. Bernt, förlåt. men det mäktigaste minnet jag har av Kiss var faktiskt Globen 96. För det trodde man ju aldrig skulle hända. Nej. Jag hade ju tänkt att man skulle kunna skaffa någon tidsmaskin eller vad som helst, åka tillbaka och se. Och sen när skynket faller där liksom, det var... Och sen dagen på så står jag liksom i fotodiket 3 decimeter från Jeans dojor liksom. Det var fränt. Det där ska vi diskutera, dina bilder i en fotopod som kommer här. Ja. I den serien kan vi avslöja att vi har haft samtal med Ulf Lorenzi, om du vet om det. Mm. Oh, ja. Ja, han blir nummer 2 i den serien, och Erik har vi planerat in nu som nummer 3. Och sen tar det slut på svenska Kissfotografer. Vassfjord har du ju med.
Nej. Vassfjord har sagt nej. Okej. Okay. Vi var inte tillräckligt fina. Eller så var det någonting annat, jag vet. Ja. Han tackade nej och ja. Jag får fråga några gånger till så får vi se. Men säger man nej så säger man nej. Ja. Jag kan inte tvinga honom, men Erik har sagt ja i alla fall, det vet jag. Ska vi släppa in Sixten i samtalet? Ja, hej Sixten. Ja, hallå. Hör du oss? Ja. Ja, nu hör han. Ja. Vad har du på hjärtat då? Nej, inget särskilt, bara det. Jag ska sitta på livestreamen det. Klockan 2. Ja. Har du något häftigt minne som du vill dela med dig om Kiss? Oj. Det hände någonting med ljudet, tror jag. Ja. Och det är jag den första att skriva under på, så kan det hända jättekonstiga saker med ljud och med bild. Ja, det vill inte funka riktigt. Ja. Ja. Och så ser vi din jättefina lugg också. Så där, ja, nu är det mycket bättre. Hör du oss bra? Ja då. Ja, hallå. Har du något roligt minne du vill dela med dig? Som Erik Hellqvist gjorde här alldeles nyss? Nej, kanske det lilla udda med min första Kisskonsert 2017 i Stockholm. Att jag hade 40 graders feber och åkte dit ändå. Wow. Hade du 40 graders feber och var där och tittade på konserten? Ja, jag var typ 9 år. Vad är det för föräldrar du har? Jag vet hardcore. Nej, det är inte hardcore. Det här blir en anmälan här nu. Det här går ju inte. Men Marco, 40 graders feber. Marco, han är Rotterdam Hell. Ja, det är Rotterdam Hell. Klarar du av att se konserter överhuvudtaget? Mm. Men jag var för liten, så jag tror att jag somnade på vägen hem. Eller såg du några extra specialeffekter som vi andra inte såg? Som när jag såg Alice Cooper på första gången på Sweden Rock. Och jag såg att hela scenen snurrade och tänkte, jävla effekt han har fått. Hela scenen snurrade. Det är nog jag som är för full, så gick jag lång istället. Jag tänkte att du hade sådana hallucinationer. Men det kan man ju få om man har hög feber. Ja, jag kanske hörde att Paul kom jättebra, fast han inte gjorde det. Ja. Vem är din favorit i Kiss då? Det började som Gene när jag var riktigt liten. Han var coolast då. Men jag tror att jag tycker nog om Paul bättre nu. Han skriver bättre låtar än så. Ja. Det som jag tycker är väldigt häftigt också med dig Sixten, som är så pass ung just nu, det är att när jag kom in i Kiss-träsket, jag kan liksom föreställa mig hur du känner det nu jämfört med hur jag kände det då. Mm. Och en del säger, du var med på den här legendariska spelningen. Men du, Sixten, kommer ju få vara med om en legendarisk spelning om bara någon timme. Så du kommer ju ha ett minne som varar för alltid. Ungefär som mitt minne från Gröna Lund 1976. Ja. Så jag tycker det är så häftigt just det här att man det som var då, som var nytt, är gammalt och legendariskt nu. Och sen det som du får vara med om ikväll, Sixten, det kommer också bli legendariskt. Det som är häftigt. Säg Sixten. Jag har hunnit med att se dem live typ 4 gånger. Men det känns som för lite, tycker jag egentligen. Jag hade många fyra gånger. Vilka konserter har du sett? Stockholm 2017, Oslo 2019, eftersom när de var på Sweden Rock så skulle mina kusiners föräldrar gifta sig, så då var vi tvungna att vara där istället. Stockholm 2022. Och regnkvällen i Dalhalla. Sista kvällen. Bara regnkvällen alltså. Den kvällen. Ja. Hur många, Erik, har du kommit upp till? 44. Så att jag kan berätta lite sak om Dalhalla regnkvällen. Jag har en kompis i stan här
som heter Mia. Hon var på Regnkvällen i Dalarna med sina söner. På sin första Kisskonsert någonsin. Alla, för alla tre. Mm. Och de blev så sålda så de är med i Madison Square Garden ikväll. Oj! Mm. Ja just det, var det du skickade om info, ja. Ja. Den här konstiga som varit så inbiten att man åker iväg. Åh, ja, ja. Oh, herregud. Ja, ja. Mm. Ja, det hade man gärna varit. Det är coolt, ja. Ja, det är det. Men du har sett 44 spelningar. Roger, hur många har du sett? Jag är bara uppe på, vad var det, 17 eller någonting tror jag. 18. 17. Någonstans där. Bernt? Jag tror att jag tangerar 17, men nu har jag ju 35 år i ångestgarderoben. Det kortet nej, drar jag. Nej, kom inte med garderoben. Det där, sånt där hjälper inte. Oh, åldern emot sig, ska han säga. Jag är bara 15 år tyvärr. Så att det, nej, inga sådana där dumheter, Bernt. Men jag kanske räknar lite fel också. Jag vet inte, men jag har ju varit med några kryssningar. Mm. Och då... Ja. Räknar du det som tre då, eller? Eftersom jag sett alla tre så har jag räknat en som tre. Ja, det är ju spelning. Ja, ja absolut. Ja. Du satt inte, du satt inte vid mixerbordet eller in i håll. Nej. Då är det okej. Vi gjorde vi gick på den första indoor-spelningen. Och sen väntade vi någon låt eller två på den andra. Och så gick vi in, på, liksom, det var ju två ingångar. Då gick vi där uppe och kom med en drink. Precis som vi bara varit ute och hämtat ett drink i baren. Så gick vi in och såg på de konserten också. Det var ju smart, tyckte vi. Ja, det kan fräkt. Man också göra. Ja. Det är ja. Då är Erik värst här, för jag har sett 42 vart det med Dalhalla. Ja. Då vart du värst, Erik, med 44 hittills här. Då. Så får vi se om det blir... Jag är väldigt glad att jag var på båten när Bruce och Ace var med på Sail Away-spelningen. Kiskus 8, det var häftigt. Ja. För det var väl magiskt den gången? Riktigt magiskt. Ja. Och sen måste jag säga att Bruce, han har ju spelat skiten och Kiss varje gång han har varit med. Måste jag ju säga. Alltså med Zach och Todd och Brent. Och sen Bob med och fick jag se. Så att, nej, det var riktigt häftigt. Alltså, Peter Chris var aldrig med på båten någonsin. Nej. Undrar varför inte han kom med på båtresorna någon? Ingen aning. Vi får fråga. Han kanske blir sjösjuk. Han kanske är för gammal. Ja, kanske så. Det kanske är som Alex Bergdahl. Honom får vi inte på en båt. Men Bernt, hade du åkt på en kisskryssning om Winder var med där? Inte för 50 lax. Det hade jag inte gjort. Jo, han hade åkt för 50 lax. Ja, jag hade väl gått ner till min bank då och sagt. Ja, det hade du. Jag hade tagit banklån och skrivit anledning, jag ska träffa Vinnie Vincent. Jag har inte tyckt att det har varit så dyrt med kryssningarna egentligen, för att det har varit 15-16 band med. Jag menar, man har ju sett då två Bruce-spelningar och tre Kiss-spelningar och några Ace-spelningar. Alltså, det har ju varit... Ja. Jag har betalat ungefär 11 000 för boende, mat och konserterna. Så kommer det till lite läsk också som är stark och sen flyger det. Men jag har gjort det åt mig kanske 25-30 per kryssning ungefär. Oj då, nej, men det är ju fortfarande rimligt. Lite så. Ja. Du ser, du tände en låga hos Bernt här nu. Det kanske finns någon vinnikryssning sen. Vad är smålig? En vinnikryssning? Ja. Där det ska shreddas hela vägen från start till mål. I två dygn. Herregud. Ja. De försökte ha en Top Gun kryssning. Men det blev ju en tom cruise. Vad fan, ska det komma så här? Nej, nu tackar vi för det här. Nu kommer bara så här dåliga vitsar hela tiden här nu. Ja, jag ber så mycket om ursäkt. Marco, Magnus, nu ska vi se här. Roddan. Ja. Vill gärna komma in och säga ett par ord. Ligger han någonstans i parken? Nej, länken finns här uppe, men, ja. Men vi tackar för Sixten. Förresten, jag ska fråga innan vi går. Har ni någon häftig kisspryl ni vill visa upp? Nej, jag är inte hemma. Så här snabbt ni har någonstans i... Är du inte hemma, Sixten? Nej, jag är också. Jag tycker om den pålbild. Alltså den pålbild, är det från 97? Nej, den är 96. Den är signerad också. Ah, den är från 96 den. Mm. Det är Göteborg. Ja. Ja. Ja, den är snygg. Den har jag den för ett tag som är fin också. Fast jag gillar den fräckaste bilden jag tycker du har tagit, den du har på Paul med Sverige-gitarren. Mm. Den är jäkligt läcker alltså.
Den var ju med i programmet, de tre första versionerna tror jag. På en hel Ja, det är jättekonstigt att de slänger in en bild från 2017 i End of the Road programmet. Ja, men det var ju början, vet du, när de körde första svängen, då hade de ju inga från nya turnén. Det var ju de första tre versionerna bara. Men End of the Road går ju ut på att hylla det gamla. Ja. Så det är inget konstigt. Ja, det är inget konstigt alls. Vi hade någon hel sida på Eric med från en kryssning. Ja. Det var också de tre första. Ja. Så att, det var kul. Ja, det är grymt. Det finns 9 versioner på den där nu. Ja, jag vet. Har ni beställt den senaste utan någon? Ja. Vad är det? Vad är det här? Nu kommer någon grejer här. Vad är det för något? Visa Sixten. Jag hann inte se för du... en gitarr. Det är Pauls gitarr, fast det är inte riktigt den vi köpt på Tornland. Men det är hans modell i alla fall. Jaha. Asså? Var det den du menade? Oj. Ja, precis. Den har jag signerat här också. Av Paul. Den där är riktigt fräck. Det var snygg, Sixten. Ja. Ja. Kan du spela på den också, eller posar du bara? Nej, jag kan spela lite grann. Jag är basist egentligen, men jag kan spela lite grann också, tror jag. Ah, du är basist egentligen. Ja. Det kan vara bra, för det är bra att du kan spela gitarr också. För att man vet ju aldrig om någon medlem i bandet ska åka iväg och göra film helt plötsligt. Och då måste man ta över ett instrument eller något sånt där. Man vet aldrig när det sker helt plötsligt. Så det är bra att kunna. Vad vill Erik visa? Är det bilden som du hade på Destroyer-omslaget eller är det... Men det var ju ett antal sådana bilder med, har jag för mig, när du skickade det där till mig, kommer jag ihåg. Jo, det var det. Ja. Är det där samma bild som hamnade på omslaget sen, eller är det någon annan tagning? Nej, du har en annan variant på omslaget, för du gillar inte plektrum på munnen här för mig, så jag har en annan spottat ute. Ah... Och det pläktade med fångare Vassfjord, tror jag. Åh, fy fan. Var det plektrumbilden på Destroy eller utan plektrum? Utan plektrum på Destroy. Utan plektrum. Så gillade inte jag den. Ja, men man får variera sig lite. Ja, du brukar bli så förvånad. Vart du förvånad förresten att jag valde den här bilden? Den måste jag fråga här nu. Vart du förvånad att jag valde den här utav dig? Ja, det är en iPhone-bild, för jag fick inte ta kameran där, men den visar ju liksom Dalhalla på något sätt. Så att... Förstod du min idé? Ja. Bra. Jag tänkte att du skulle demonstrera, för det är ju inte tekniskt. Nej, den är ju snäck. Men den är... Det är en dokumentärbild på ett annat sätt. Jag tyckte den hade en skön känsla. Dimman över Dalhalla. Ja, men ni pratade lite om det där med just när ni hade någon... Eller Magnus som är, va, tror jag. Ja. Just om det här med att det är så mycket tekniskt fina bilder och postbilder och så, men det är ju... Nej. Alltså går man på en Kiss-konsert och inte lyckas smuggla in kameran, så är det ju 2 låtar. Och så får man springa bort med kameran någonstans. Så jag menar liksom i Tönsberg missar jag ju 3 låtar bara för att jag tvungen att springa långt bort eller låsa in kameran i ett jävla pressrum liksom. Ja. Så man har ju 2 låtar på sig. Ja, det är man tufft. Ensam. Nej. Mm. Och de är ju medvetna om vad de ska göra. De gör samma sak hela tiden. Det är ju synd det där egentligen, att det blir så. Ja, då får vi ska vi tacka för Erik. Till Erik och Sixten. Och, ja. Ja. Och ska ni båda se spelningen ikväll? Ja då. Ja, bajsa björnen i skogen. Jag själv. Bra. Jag vet inte. Jag har inte sett några björnar på verkligen. Bara på sos. Jag har ingen aning. Ja. Tack så båda, så får ni koppla ur här, så får vi nya gäster här i sommar. Ha det så bra. Tack så mycket. Hej. Magnus Rodén försöker att logga in, men jag tror att, är det någon begränsning på 50? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag kan informera att det är 26 biljetter kvar nu. Oj. Så de som nu inte har köpt biljetter till 1974 års... Ja. Så nu har vi tagit bort allihopa. Det tar väl ett tag innan systemet säger att de är borta, men nu ska de vara borta här nu. Och det är öppet för folk att komma in igen. Man kanske inte tycker att man kan prata med för många heller.
Jag tror att det är någon begränsning eller någonting sånt. För Magnus var, eller förlåt, jo, Magnus var riktigt så här. Ja, ja, ja. Tror jag i alla fall. Ja. Så vi får se om man kommer in. Jag ser att det är någon som skriver, vet det, vad står det? Proper jag. Jag är ren och hel. Säger att det, känner ni att det ska hända någonting speciellt? All hell's breaking loose. Jag tror faktiskt inte det kommer hända någonting speciellt. Det blir ingen hell och det blir ingen loose. Utan det en, blir... en gruppkram på slutet eller en high five. Och... Ja. Men jag hoppas att det ska hända någonting speciellt. Men jag får en känsla. Nu ska vi se. Det här slänger jag ur mig. Ja. Så får vi se. Vad tror ni om några akustiska låtar på slutet? Typ MTV Unplugged. Bland annat inblandade. Aha, ja. Ja, varför inte? Menar, min gissning måste vara precis lika god som alla andras tokiga gissningar. Men ja, jag skulle tycka absolut. Det var mysigt. Så att det, liksom, det är i princip slut. Det är sista extra numret. Och så kommer de in alla de här som har känt sig kallade och faktiskt kommit dit. Och så blir det lite akustiskt. Men alla kan väl spela gitarr utav dem, eller? Jo, det kan. Ja. Då ska vi se här. Magnus Rodén. Var ligger länken, frågar han mig. Den ligger på Anchor. Jag kan skicka den. Ja, skicka den till honom så att han har den. Jag måste den. Bara titta. Vänta, ska jag bara hitta den? Det är så himla mycket att hålla reda på. Det är gammal. Det är så när man är producent. Det är mycket att hålla reda på. Det är du glad över att säga. Nu skickade jag länken till Magnus. Ja. Och så ska jag skicka länken till Magnus Fredriksson också. Ja, men han kallar ju oss för Hej Tjockis här utanför Madison Square Garden. Nu skriver han på Facebook. Då ska han få höra. Han ska vara försiktig med sådana kommentarer. Vi är inga tjocka. Vi är fina, välmående män. Ja. Som har haft en trevlig herrmiddag idag också. Ja. Det var riktigt trevligt. Men vänta, vi hade faktiskt en fröken med på herrmiddagen. Inte att förglömma. Vem då? Hade vi inte det? Nej. Vem då? Ja, det gjorde hon, ja. Just det. Din dotter, Natta. Ja, men hon var ju inte med sig. Missade du det? Hon gick ju, Bernt. Men andra sidan så, jag visste inte om att Anton Körberg var med i vårt gäng heller. Nej, det visste inte jag heller tills det var någon som sa att nej, det är Anton Körberg som sitter där borta. Jaha, är det det? Ja, men det var så roligt för att vi kände inte igen honom. Och sen var det ju en av de här killarna som arrangerade den här på Sita. För då började ju Anton Körberg snacka om att han hade ju spelat förband i Kiss med Happy Pills 2008. Ja, och då sitter ju han som var med och arrangerade, så säger han så här bara, ja men fan, var inte Anton Körberg som spelade trummor i det bandet? Ja, men det är ju jag. Ja, men det är ju jag säger han. Nej, för då kom ju frågan när vi satt. Vi är ju också Kiss-fans, får vi sitta här? Ja, jag sätter det där borta. Sitter vi bland Sabbath-bordet? Nej, men det var jättetrevligt faktiskt. Och ett trevligt samtal där som vi hade. Nu är det ingen som vill komma. Varför är det ingen som vill komma? Magnus Fredriksson vill nog kanske bara prata om Animal Eyes. Så det kan vi ju göra. Ja, men det får han göra. Det får han får prata hur mycket han vill. Jag försöker få in Natta hit, men hon ville inte. Nej, det. Och sen har vi Magnus Rodén. Och nu har ju han fått länk. Magnus, du är välkommen Magnus, in. Magnus, kom igen. Annars jag ska börja jaga Niklas kanske nu. Ska jag börja göra Niklas det? Niklas Olsson, ja. Absolut. Absolut. Nu måste vi få lite fakta i målet här. Ja, nu måste vi ha inside. Men Raja kan väl logga in sig? Nej. Nu skickar vi en. De kan få somna, för de har ju haft en jobbig dag idag. Koppla upp. Så. Nu får vi se här. Ja, de har ju haft det tufft. De skulle ju varit med och det skulle ju blivit hemma hos mig här, men nu vart det ju inte så. Så att nu sitter jag själv här, så att det är lite tomt och sånt där. Men det är för att ingen ska bli dålig eller något sånt där. För Gabriel, men Raja har ju skrivit 7 minuter sedan, så hon kan väl hoppa in? Ja, jag har lagt upp länken öppet helt och hållet. Så det är bara att hoppa in. Hon kan hålla låda. Och jag har skickat länken till många...
Men det är alltid det här tuffa med när det är nya program. Så tycker vissa att det är lite så här, oj, oj, oj. Ja, Christer hälsar att han har bokat sita. Ja, det är bra det. Så att han inte missar sita där överhuvudtaget. Så att han har bokat det. Han fick ju panik där. Ja. Jaha, hur? Ja, men tänk att de kan missa den där. Fan, jag är ju... Länken finns högst uppe på ankorsidan. Finns en länk. Och Magnus säger att han hamnar i ett vänteläge när han försöker. Ja, men då är det telefonen som är si och så. Och då har jag skrivit att... Och då man kommer automatiskt till ett väntrum för vi gör en ID-kontroll. Och nu klickar jag här, okej. Okay. Och nu ska vi ha en uppspeedad Magnus Fredriksson live här. Lägg ut. Är jag med? Hej från tjockisarna. Hallå. Hello. Yeah, you know it's not so easy to talk svenska, you know, when I have been here so many dagar, you know. Aha. Är det så illa? Vi får ta tolka vad du säger. Kolla här. Nu står en stolle här och pratar om Jesus och sånt här. Och... Ja, varför står du med honom för? Ja, han står och pratar om God of Thunder och... Säg att den förstörde Bernts liv 1976. Det är han är fortfarande kvar där. Det är ju så här, vi som har varit på en konsert i USA... har ju sett det här, att de står utanför och gapar. Och amerikanerna är ju så vana vid det här. Att folk står och gapar och skriker om Jesus och såna här saker. Men han har stått och pratat nu om att han är God of Thunder, Jim Simmons och bla bla bla. Ja. Men om ni ser här bakom så är det alltså Madison Square Garden här. Det är ju fantastiskt. Ja. Det är helt otroligt. Ja, det är det faktiskt. Man får nypa sig i armen. Ja. Kolla där, det är höga hus. Alltså, det är som jag sa till Christer. Jag har varit i USA, eller i New York 90 och 96, så jag känner ju liksom att jag får se er vara där nu. Det är nästan som att vara tillbaka. Ja. Så att det är häftigt. Här är alltså en tunnelbanestation under Madison Square Garden. Nu känner jag mig som Kurt Olsson här, men det... Ja. Ja, nu ställer jag mig här under en skylt här, så att ni ser att jag verkligen är här. Där ser du är på, ja, nu ser vi Madison Square Garden. Ja, har du någon het information att berätta? Ja, men det har jag lite. Kolla här, de här snygga jackorna. Kolla hur snyggt. Oj. Ooh. Säg att du är från svensk podd här nu. Ja. Live på Swedish podd. Ja. Swedish TV. Ja, det borde man göra. Nej, men 2045 amerikansk tid så kommer de gå på och spela. Jag har fått en form av schema här. Nu har jag en engelsman här som kommer. This is live from Sweden. Hi. Can you say something? Hi, can you hear me? Yes, we can hear you. How are you doing? Welcome. This is... You're from Scotland. And this is the Swedish Kiss Pod. Let me know. You are so welcome to the Swedish Kiss Pod. Let me know. Jesus says you're going to lose eternal life. Are you excited for tonight? Uh-huh. Yeah. Okay. It's my 40th Kiss show, 20th of this tour. It's going to be great. It's going to be great. Then you are better than most of us here. Not better than Magnus. He has seen, I think, 1,019 concerts. Yeah, we can't beat him. It's going to be a great night. It's going to be a great night. So yeah. I hope you're watching it. Oh, yes, we're watching the pay-per-view in an hour or two here. Great. So we are excited and we are ready to rock and roll. Excellent. Great. Me too. Yeah. All the best. Okay, see you later.
See you later. Bye. Så, berätta nu om alla hemligheter som du går och bär på. Lätta ditt hjärta nu, Magnus. Ja, nu står här i någon form av lång kö här. Det är nog till att gå in. Nej, men 2045 går de på. Svensk, eller amerikansk tid. Vad är det? Det är 2.45 va? På morgonen. Ja, ni får kolla upp det här så att ni har koll på när sändningen verkligen börjar. Det kommer vara ett program först. Gissningsvis någon halvtimme, 40 minuter. Ett program? Ja, förprogram har jag hört någonstans att det skulle kunna vara. Okay. Igår var det inget förprogram, eller? Jag kan ha... Men det var ju inte sista kvällen, Bert. Nej, men då måste ju öva lite. Idag det är sista kvällen. Ja. Så igår var officiell starttid 21.00. De satte väl igång en minut innan. Men idag så är det kvart i som är starttid. Ja, men det är väl mycket som står på spel idag. Idag får väl inget gå fel. Allt ska väl rulla på som det måste göra. Livestreaming och hela den här biten. Det som blir intressant är med hur många minuters fördröjning kommer ni se det här. Om något skulle gå fel. Hur gör man? Hur fungerar allt? Risken är ju att det blir kaos när alla loggar in samtidigt. Nej, inte på PPV. De är jätterutinerade. Okej. Okay. Så att du behöver inte oroa dig. Men när man är på plats här i verkligheten så kan man ju konstatera att New York är en ganska stor stad. Och alltså man blir påminn nu när man är vuxen på riktigt här att USA och vad heter det, exempelvis New York det är väldigt mycket parallellsystem om man säger så. Vissa känner inte till varandra. Alltså, vi har den svarta befolkningen och den vita befolkningen. Vi har olika grupper här, så att om man jämför med om det är en konsert i Stockholm, Göteborg eller vissa delar av Europa så kanske hela stan är involverad här. Här är det delar av stan som är insatt och sen är det en del som inte fattar att det här är världshistoria som skrivs här. Jag menar, det är bilar här utanför och de fattar väl att det är något på gång men de fattar ju inte att världens största band ska... Men gör du som svenska brukar göra då, att man ska informera folk på plats vad som händer? Och tillrättavisa dem att så här, det här måste ni förstå, det här är stort. Jag kan säga så här, min granne på där jag bor, det är en relativt ung kille under 30 år från Taiwan. Han har aldrig hört talas om Kiss. Han har ingen koll på rockmusik. Alltså, drog jag fram I was made for love you-video. Nej, han har aldrig hört, aldrig sett det. Alltså, tänkte Taiwan, alltså ett rätt stort land. En ung kille som är här och jobbar lite 10 dagar och sen åker tillbaka. Så han är ändå... Han har ingen aning. Alltså, det är inget skämt så här, att man försöker spela tuff eller någonting. Så att... Men där har du ju också en förklaring till varför Kiss har ju spelat så himla dåligt i de delarna av världen. Det har varit Japan. Ja. Och sen har man tänkt att ja, men det där är bra så. Och det finns ju det. Indien, 1,2 miljarder människor, vad har du mer? Ja, du kanske inte ska ta upp Kina då, men som ett exempel i alla fall. Ja. Det finns ju hur mycket folk som helst. Och så har vi ju hela Afrika som de också har missat. Så att jag kan förstå att en taiwanesisk ung grabb inte har en susning. Hur går det för er då? Har ni rolig? Jag är lite ensam just nu, är jag själv, så att det passar perfekt för mig att lägga 5, 6, 8 minuter med er här. Ja. För alltså, nu... Vi var inte värd mer än så. Alltså. Nej, men 20. Ni kan väl börja klia er i huvudet när ni tycker att nu räcker det. Vi säger till att nu är det bra. Jag vill bara veta, känslan Magnus. Händer det någonting speciellt? Vad säger din vänstra stortå? Den kanske luktar lite svett här. Nej, men jag kan väl säga så här först att igår när man vaknar upp så var man lite nervös och lite pirrig och sådär. Idag är jag inte lika nervös. Nu har jag
varit inne i Madison Square Garden en gång. Jag har förstått hur det fungerar och ta sig in i arenan. Alltså det är, ni vill ju ha lite detaljer och så får jag väl bjuda på det här. Och, alltså det är ju lite som att man checkar in på en flygplats på något sätt. Är det för att man kommer in i ett mellanläge, att man är inne på arenan och då har de konstaterat att man inte har någon vapen eller vad det nu är de letar efter. Då. Så att den proceduren är ganska... Och sen själva biljetterna är ju en sån här live-biljett, så att du kan ju inte göra en skärmdump på din biljett så som man kan göra hemma. Utan det är ett filter som ligger på den här. Så att det gäller ju att man har uppkoppling eller att man har appen. Då, så att nu vet man hur det fungerar. Då, så att, kommer det hända något speciellt... Jag tänker väl så här att nu när de är här på sista spelningen och de inte är dödssjuka och hela den här biten, då är det väl bara för dem att köra, tänker jag. Mm. Förstår ni vad jag tänker? Ja. Alltså? Ja. Vi fick ett tips här helt plötsligt nu. Ja. Vrid kameran liggande, de vill inte se den smala bilden på dig. Blir det bättre? Nej, för du har ingen automatisk orientering på den. Så vänd tillbaka. Alla framtida gäster, filma liggande. Magnus har tillstånd att filma stående. Han är en stjärnreporter. Ja, men det är lite så. Men jag har redan bjudit på lite internationella gäster. Alltså, det är modigt. Ja, det är modigt. Kolla här, nu ser ni bakom här. Ja. Ja, vi ser var du är någonstans. Ja. Hur, förresten, när vi ändå har det här, hur gick den här stora festen igår? Ja, vi stängde ju New York, kan man säga. Alltså, jag och Niklas, alltså, vi kröp ju hem vid 7:30 på morgonen. Jävlar vad vi drack alltså. Och vi stod och dansade på borden och sådär. Är det riktigt, riktigt sant det där? Nej, det är inte sant. Nej, ja, kanske det är sant, för Niklas svarar ju inte här. Mm. Är han bakfull? Ja. Aj. Nej, men det är som den här skämtinslaget att jäkla var vi festa och så ligger frugan bredvid. Ja, men du var hemma till dubbedo. Ja. Det är men innan dess. Ja, men innan dess. Men var det lyckat igår? Kom det mycket folk? Ja, det kom jättemycket folk och alla var så här otroligt glada och tacksamma. Det var inget kommersiellt med det hela, så det var ingen som skulle tjäna några pengar på det här. Och det uppskattades också då att det fanns ett ställe där man kunde ta en öl ihop och gråta lite ihop. Jag är lite besviken på plektrumförsäljaren. Han kom 70 minuter för sent. Och då pratar vi inte om Kärlén, utan vi pratar om den amerikanska farbrorn. Han som har, vad heter det, den här plektrum som var ett av dragplåsterna då. Så jag fick tyvärr springa och försöka hålla alla glada och så här och förklara att han kommer snart, för en del såg ju fram emot att köpa plektrum också då. Ja. Så att det var faktiskt jävligt dåligt av honom. Men det, folk var väl jätteglada och det var faktiskt några som kramade mig som jag inte kände och så. Så det måste väl betyda att antingen ville de försöka ta min plånbok eller så tyckte de att det var lite trevligt. Okej. Ja. Ja. Hur många halvspecial ger du den där av 10? Nej, men läget det var ju helt magiskt. Alltså det är så fort man bara lämnar området så låg stället där. Så att, och nej, det var jättebra, men för min personliga del så blev det lite saboterat av han som inte kunde vara proffsig nog att komma i tid och inte visa respekt mot mig och alla andra att dyka upp, och om man då är sen får man meddela det. Det var jag och Niklas som pratade lite om det. Han tycker också att det är dåligt att tid ska man komma, det är viktigt. Det har varit bara 6,5 special då. Ja, men det är ändå lite häftigt att hänga upp en Sverigeflagga mitt i New York och hela den här biten. Ni får komma ihåg att när den här
testen var på väg att bli online, så var det ju precis runt den här attacken i Bryssel. Ja, ja, ja. Så ett tag så var man ju lite osäker. Kan vi verkligen ha en svensk fest i internationellt och sånt där? Men det hade vi. Nej, men det är... Alltså någonstans så är... Vi är ju en stor familj, alla vi Kiss-fans. Alltså det är... Oavsett var vi kommer ifrån, oavsett om man sitter hemma i Sverige som ni gör eller är på plats här, så är det är en förbrödning. Och det man kanske mest är rädd för, det är precis som för när det är en konsert i Sverige, det är väl att man faktiskt aldrig ska ses mer. Är ni med? Man har kontakter via Facebook och såna här saker och träffas på Kiss Cruise eller konserter och sådär. Och så kanske man inser att det kanske är sista gången man träffas. För Kiss kommer ju ändå på något sätt leva vidare, som ni säkert har konstaterat, tänker jag. Jag måste ju vara lite taskig här också, men du missade en grej här idag i Stockholm. Ja. En Animalize live. Ja. 75 minuter på stor jävla bioduk. Ja. Hur känns det, Magnus? Nej, men nu när man är i USA här, jag funderar och lägger in en stämning mot han, den där fjanten från Skåne. Alltså hur fan kan man göra så här mot oss som åker hit? Det var inte han som bokade datumet. Nej, men det får managern. Ja, han får ju ha någon jävla... Nej. Jag säger bara så här, Magnus, du missade någonting otroligt. Jättefin föreläsning, en otrolig show som gick i 30 gånger snabbare än vad din show kommer vara. Konserten var slut efter en och en halv timme. Ja, men jag har ju pratat om både hos er och i våran om det här, att det här är ju något i ens DNA, de här 89 minuterna, och det var så befriande att få en köpvideo där allt var perfekt då på 80-talet. Ja, det var perfekt. Det var jätteperfekt alltihopa. Vi vet vad det värsta var, Magnus? De släppte en ny show 4 maj nästa år. Vad ska du vara då? 1974, och vet du vad det värsta är, Magnus? Nej. Biljetterna är snart slut. Det är 20 biljetter kvar. 20 biljetter kvar, 26. Magnus. 26 biljetter kvar. 26 biljetter. In och boka på Sita Bio nu. Nej, men vet du, gårdagen var väldigt fin och vacker. Jag och Nico. Strike Nico. Vi hängde ihop. Vi är lite samma typ av Kiss-fans så... i vissa lägen. Så vi hade väldigt fina platser igår på konserten. Så det var knoll och tott då? Ja, men det var det. Han hade med sig sin 22-åriga son också. Nico är glad och han pratar om sin bok som han vill ge ut och hela den här biten. Jag kan väl säga också det här, att det är ju väldigt speciellt här. Det är så många som är nervösa runt bandet, runt allt. Så att de här superduperfansen kanske inte riktigt hittar sin plats här, utan alla är en mängden här. Vilket är ganska häftigt också och rättvist, såklart. Men höjdpunkten igår, det var nog när Paul i slutet av koncern pekade åt ena hållet och sa där minns jag att mamma satt och tittade på första spelningen här på Madison Square Garden, och så pekade han på andra läktaren, där satt Jeans mamma. Det var faktiskt väldigt fint och vackert, och alla vi som har egna föräldrar som har gått bort och sånt här, man känner lite sådär, eller andra kompisar eller vänner eller vad det kan vara. Så det var väldigt personligt och äkta det där.
kommer vi få några överraskningar idag? Ja, jag skulle bli väldigt överraskad om vi får några överraskningar. Jag har en vision som jag drog precis innan du kom in. Ja. Och det är en sista sättning, unplugged, ja, med alla tänkbara. Alltså när allting liksom är said and done, så kommer det en liten, liten sittning till, och då blir det akustiskt. Ja. Ett par låtar, och sen är det slut. Ja, det är det. Oj, nu kommer det. Nu är det ambulanser. Nu är det någon som var dåligt redan. Lägg ut. Nej, men vad heter det? Vad kan man säga mer? Alltså... Jag tycker du har sagt tillräckligt, så jag tänkte koppla ner dig nu. Nej, jag har en fråga. Roger har en fråga. Hade de inga soundchecks igår och idag? Svar på den frågan, nej, inga soundcheck. Inget sånt. Man har ju också 4 separata vippar backstage, så alla, men det kanske ni redan har pratat om. Det har de ju aldrig haft någonsin i hela karriären. Så att vet du, tillhör du familj eller nära vän eller har legat med Erik Singer, så finns det en bricka för det. Så allt finns ju uppdelat då för varje medlem då. Paul Stanley är ju väldigt separerad från allt så, och Paul Stanley har väl varit väldigt tydlig med att han inte vill se några fans i närheten av sig eller på något sätt så, och sådär. Den sista var i Baltimore, och där var jag på plats och upplevde det, och det var ju, man kan inte kalla det soundcheck när det är 600 personer. Det är ju en konsert, en kort konsert. Och skulle man kunna... Nu försvann hans ljud. Här kommer. Ja, ljudet försvann där nu. Det börjar bli lite uppspelt här, så att telefonen börjar krångla för det här nu. Nej, du är kvar nu. Ja, jag är kvar. Nej, men skulle man kunna... Hör ni mig? Ja, jag hör det. Ni hör mig inte? Ja. Jo. Tänk om man hade kunnat åka till Paul Stanley och Gene Simmons 1985, ungefär när Animalize-videon släpptes. Killar, ni ska veta, i framtiden 2023, då kan ni... Nej, nu försvann det igen. Ja. Nu när han hade något... Du får repetera, nu är du tillbaka. Ja. Tänk om ni hade kunnat åka fram till 2023 och ha en konsert innan i en vanlig konsert, och där är folk beredda betala 5 gånger så mycket, och ni vill bara spela en halvtimme. Alltså, de hade ju aldrig trott på det, att 2023, de hade kanske inte trott att de skulle stå live här också, men så är det. Men jag får väl tacka att jag fick vara med här. Ja, självklart får du vara med, Magnus. Ja. Du måste ju alltid ha med vår stjärnreporter, mannen ute på fältet. Men hur taggade är ni då? Roger, Bernt och Marco? Vi är taggade. Framförallt så, för att tala för min egen del, jag är otroligt nyfiken på vad vi kommer att bjudas på. Eller om vi kommer bjudas på samma som vi redan har sett i Dalhalla. Jag är jättenyfiken. Det blir sista spelningen. Sen blir det vad det blir. Alltså, fördelen ni har, det är ju att ni kan sitta hemma i er soffa och ha det gött och sånt där. Våran grej är ju att det är så mycket runt omkring. Med risk att somna. Nej, inte risk. Ja, det är ju eran risk. Men det är ändå mycket bök och stök runt omkring. Man ska komma in på sin läktarplats. Man ska ha ditten och datten. Och det här med köpa souvenir, det är ett helvete. Jag köpte vet du, en sån här bootlegs t-shirt för 10 dollar. Oj, får man inte säga det? Oj, nej, det var förskräckligt det här. Va? Norti, norti. Vår utsända expert har köpt en bootleg t-shirt. Jo, men ska jag köpa någonting, så kommer jag ju få
lägga en vecka till här. Alltså det är ju 4 veckors kö för att köpa egentligen vad som helst här. Ja. Så är det. Ska vi se här om jag hittar... Har du tappat biljetten? Jaha, du har pläktrum här också. Kolla. Ah. Oj, oj, oj. Var det Mark St. John, eller? Jo, nej men... Ja, det var det. Nej, men vet du det? Nej, men jag kan väl visa den här grejen då som ändå är... Ja. Ja, den är ju snygg. Måste den är den där som ska lysa så att ni syns? Så den, ni frågar om skop och sånt där. Det här får ni hålla koll på sen under konsert. Hur det syns i tv. Men den är ju förinställd så den börjar ju blinka när Kiss bestämmer då. Mm. Aha. Så alla på golvet har ju en sån här vid sin plats då som man plockar upp då. Sen var det väl på läktaren också, men jag var ju på golvet igår så att jag minns inte men idag ska du sitta högt upp då eller? Ja, jag tror det. Jag ska sitta med en av era gäster här. Ja, Christer som vi pratade med tidigare. Ja. Så att, eller kommer du smyga runt som en ål som du brukar göra? Någonstans så börjar jag bli lite gammal. Jaså? Och när vart du det? Marco och Roger, råkar ni ha den här specialpinnen som bara finns i 150 exemplar som jag tror att Magnus kommer bli extremt avundsjuk ifall han får se det här? Jag har den här Animalize-pinnen vi fick. Nej, den är på min grej. Men han får inte se den. Jag visar där. Magnus, titta där nu. Ser du vad vi fick där på evenemanget? Wow! Ja, det är... Det är endast för riktiga Animalize-fans. Då visar jag den här en gång till då. Ja, men det där är för alla Kiss-fans. Det här är för Animalize-fansen alltså. Och du är där borta. Det är stort svek. Hur många knappar för en sån här då? Ja, vi tackar för dig Magnus, för du står andra på kö här nu. Så vi tackar för rapporten Magnus. Yay. Och hoppas du får en riktigt bra konsert. Ja, men det ska jag ha. Kul att få komma in här. Så kommer vi kommer återkomma med vanliga podden sen med lite frågor och sånt här. Där vi kommer diskutera allmänt om konserterna och sånt här. Ja, men du bara avsluta. Vet du, jag har inte fått mitt gage från första gången här. Kommer det snart eller? Ja, vi får det sen. Du vet, 50-öringen finns ju inte längre. Så jag vet inte hur vi ska skicka. Så du får vara med en gång till så blir det en krona i alla fall. Ja, det är bra. Okej. Ha det så bra nu. Hej då Sverige, ha det gött. Hej. Tack. Hej. Hej. Där tog vi bort Magnus och så tittar vi på... Nu ska vi se, här är det många... Jag glömde fråga om du var... Nu är det många som är i kö här. Oj, oj. Nu får ni sänka ljudet där båda allihopa. Och så lite ordningsregler. Ni måste ha, telefonen i horisontellt läge, inte vertikalt. Alltså, åt det här hållet. Så. Ja. För annars så är det så att vår publik har väldigt svårt att se er ifall ni har stående. Det är någon som har ljudet på. Vem har hög... Stäng av ljudet på tv. Stäng av ljudet på tv. Bra, Raja. Bra. Hur går det för Magnus? Har du ljud på någonstans? Jag har inga ljud, nej. Nej, Magnus, han är ju professionell. Så! Det är inte bra. Det ringer fortfarande i mina öron. Så att Raja har fortfarande någonting kvar här. Har Raja kvar någonting, tror du? Ja, det är långt. Har du YouTube på datorn? Nej, nej. Men jag har TV på. Ja, men du får inte ha TV. Ja, du får stänga av ljudet på TV. Ja, ni behöver inte stänga av TV, för den är fin så här. Ändå är det eko. Vad konstigt. Ja, jag har ingenting på. Och ekot kom. Så, nu då? Jag har fortfarande eko. Jag vet inte, jag stänger av min telefon här. Jag stänger av din. Jag har en telefon på också. Det var mycket på här. Ja, men nu är nu börjar det vara grönt. Nej, det är eko fortfarande där. Det är någonting som är på. Nej.
Ja, men frågan är, ska jag stänga av? Ah, nu kommer jag på. Har ni högtalaren på telefonen? Har ni ett headset ni kan koppla in i telefonen? Ja, det har jag. Jag ska fixa. Hämta det så har vi löst problemet. Vi pratar med Magnus. Men då kan välkommen Magnus. På TV:n, va? Hur står det till? Jo, det står bra till. Jag sitter här och börjar känna kissfeben verkligen. Jaha? Ja, ja. Alla har ju feber nu för tiden. Men nu får vi ju extra kissfeber här. Ja, du såg ju Magnus Fredriksson. Han var väldigt uppspelt och vill inte släppa oss överhuvudtaget. Nej, det förstår jag det om jag hade varit i New York. Menar du att han har ingen annan och vettig att prata med? Så äntligen. Äntligen några nördar liksom. Har fått ja. Ja, det var intressant att höra både Christers och Magnus historia där, hur det var med båda där. Så att det var intressant. Ja. Ja, har du något roligt att berätta? Men jag har väl inte så mycket att berätta mer än att jag börjar inse att man börjar bli gammal nu. Jag var ju med 77 liksom. Och känner av viben nu. Den börjar komma tillbaks. Känner jag. När man har Live 2 bakom sig och kände hur härligt det var på den tiden liksom. Och nu inser man att tåget kanske kommer till slutstationen. Kommer den göra det? Man ställer ju den frågan varje dag. Nej, för de ska ju lansera någonting. Klockan 6 imorgon bitti. Klockan 6 imorgon bitti, och frågan är vad som kommer lanseras där nu. Det blir väl en rymdresa. De kommer väl göra en konsert på Mars eller någonting. Nej, jag hade några varianter där som jag gav som tips. Okay. Skulle de presentera Tommy Tejer som den nya medarbetaren som ska gräva i vålten och ta fram filmer till oss? Ja, eller ska de göra extra spelning i Las Vegas i den där jävla bollen? Förmodligen blir det ju någon sån där riktigt avslut med någonting på något speciellt ställe. Det har ju snackats om Las Vegas, det vet jag ju. Det är väl det som ligger närmast, kan jag tänka mig. Ja, det är jag. Ska vi kolla om Raja och de har fått ordning på micken nu? Vi ska se. Nej, de har inte fått ordning på micken. Nej. Ännu. Vi väntar. Mm. Så att det är det häftigt. Vad har du gjort idag då, att ladda upp, Magnus? Jo, men jag laddar ju upp med den här boken nu. Den där känner jag igen. Den fick jag hem hotellämnad förra helgen. Ja, den kom i brevlådan här i torsdags. Ja, så, ja. Och det blir ju extra roligt med tanke på att Carl Linnaeus hörde av sig här för några månader sedan. Och vi började prata lite om 1983, som var ett viktigt år för Kiss när avsminkningen kom. Så det känns ju som att det här med tidsresandet, time traveler, det känns ju som att Kiss har rest många resor i gruppens historia inom sig själv och återupplivats flera gånger egentligen. Det känns ju som att Kiss inte vill dö, och det är väl tveksamt om Kiss kommer dö egentligen. Nej, det kommer ju inte. Det har ju gått ut ett väldigt kryptiskt mejl till flera i våran grupp. Jag har inte fått det, men Marco och Roger har fått något jättekufiskt. Jaha. Ja, två gånger. Ja, det är endast för specialmedlemmar. Det är någon som har eko hemma. Ja, men han har fel på vår nu får ni underhålla varandra där, för jag måste svara på ett telefonsamtal jag får in här nu. Då kan vi förfråga Magnus då, med tanke på det här när de sminkar av sig. Ja. Hur kände du inför det? Jag tror att då när jag tänkte så insåg jag att det var nog dags för Kiss att gå vidare, tänkte jag. Ja, jag såg nästan det fram emot det där när det hände. Ja, nej, men det kändes nog på något sätt rätt att de skulle följa tiden. De hade mystiken kring Kiss, hade ju liksom med sminkningen. Det kanske var på tiden att avslöja dem. Och på så sätt blev det ett nytt intresse för gruppen. Ja. Och det gjorde ju att de faktiskt vann en annan publik också, tror jag. Men däremot så tror jag att de vann på att inse att Kiss historia var så stark de första 10 åren att de ville
gå tillbaka till det. Det var ju ganska naturligt. Men det var roligt att de fick vara en vanlig grupp utan smink ett tag. Att Gene och Paul fick bevisa att de kunde faktiskt vara ett ganska intressant band utan sminket också. För det var ju det vi pratade om idag, ju, att det är på Animalize, då hade väl Gene hittat sin roll någonstans. Mm. För på 83-turnén så var det ju bakvänt. Ja, just det. Ja, nej, men, det, men så var det väl. Men samtidigt så var det ju så att Gene famlade väl lite under 80-talet. Och det vet ju alla Kiss-fans när man läser om historien, att Paul var, hade vi inte haft Paul så hade nog inte Kiss funnits idag. Tror inte jag. Nej, det fick nej, vi se det är idag inte... på Sita. Mm. Som jag... är det alltid... speciellt den här rörelsen för jeans. När sjöng fits like a glove där. Det var speciellt. Ja. Nej, men jag känner väl... Men identitetsproblem får ju alla stora band till och från. Och det är jag som har följt alla de stora klassiska banden som 70-talet. Jag menar, alla vet att jag gillar Queen och sådär. Men Queen och Kiss har på något sätt följt varandra i det här med upp och ner och... Det har varit berg- och dalbanor i karriären för många av de här stora banden. Men de behåller på något sätt intresset. De har en styrka att komma tillbaks när det gäller. Mm. De är smarta. Mm. Det gäller att följa tiden på något sätt. Och Kiss, den imagen som de skapade, den är ju oslagbar egentligen. Det är få artister i historien som har kunnat... göra något så som fortfarande på något sätt funkar. Det är ju som en seriefigur som aldrig dör. Liksom. Mm. Ja, det har du helt rätt i. För det är väldigt unikt på det sättet. Ja. Sen finns det ju många band som sminkar sig och gjort många grejer. Men det, sen nej, är det, blir väl... det blir aldrig samma sak. Nej, det blir aldrig riktigt nej, samma. Nej. För du måste ha hela paketet och här karisman som Gene Simmons och Paul och Ace och Peter hade. För det... Vi satt och diskuterade där till och med om trumsolot där när det var. Så frågade jag Roger, men när fan kom trumsolot till egentligen på hårdrockskonserter? Så tänk om det är så att Peter har skapat någonting egentligen. Att, den generationen som kommer sen till 80- och 90-talet. Ja, men Peter Criss hade sånt där jävla... Och Ace var där och sola. Vi måste ha sånt här parti. Och vi överröstes med jävla solen. Och på Animalize så var det ju Pauls... supervärdelösa solo också. Ja. Uff, när han ska dela publiken så ska han krusidulla och tyvärr spelar han ju fortfarande sån här gitarrskolegrej med Tommy Tejer på scen där som han gjorde i Dalhalla. Väldigt svårt för det där. Ja, nej, men det, varför ska man ut... Det, vi säger det ofta när vi går på konsert med de stora banden. Varför kan de inte klämma in några fler låtar? Kör ett medley då eller någonting istället för att stå och dra 10 minuter solon. Det är helt meningslöst egentligen. Vi satt ju och funderade lite grann på det här, Mark och jag, under Animalize Live-konserten på Sita. Hur många låtar man skulle kunna klämma in? Och nu slog ju du till med en variant och kör medley istället. Och det är ju coolt det är med. Men vad kom vi fram till, Marco? En kvart åtminstone skulle man kunna ha petat in med något annat. Ja, det kan man göra. Det, ja, det är tre, fyra låtar. Ja, det är dumheter det där. Men det är ju som vissa som Alex och när vi satt och pratade om att Dio behövde ju de där pauserna också. Att han hade just. Kraftfull sång. Ja, du kanske hade åkt när vi pratade om det. Jag skickade ju hem dig tidigare. Jo, nej, men det tog ju mig 3 timmar att komma hem i alla fall. Ja. Så att, men tack för att du så bryskt sa att ska du inte gå hem nu? Ja, jag säger det på middag. Nu är det dags att åka hem, Bernt. Nu, japp. Vi som hade så trevligt. Vi hade jättetrevligt. Men nu har vi trevligt igen. Ja, men den 4 maj kan vi ha trevligt igen. För då var det ju föreläsning och då har vi absolut ingenting inbokat efteråt. Jag måste ju ställa frågan till er, grabbar, så här. Det är kanske en jättedum fråga, men blir man aldrig trött på att prata om Kiss? Inte prata om Kiss, men att se vissa Kiss-konserter kan jag tycka. Ja, det kände jag lite grann nu. Att man har sett, jag har ju sett det på DVD de senare och YouTube-konserter och jag tänker så här,
Fan, det är inte så upphetsande längre. Men det handlar väl om ålder. Gör inte det också? Man har sett det så många gånger. Men, jo, men Animal Eyes var ju bra idag. Den här, ja, det kan jag tänka mig. Den här har inte jag sett. Animal Eyes Live har inte jag sett på kanske 25-30 år. Så att... Nej, då är det roligt. Ja. För tidigare så hade jag ju sett den sjukt många gånger. Jag har ju, hade ju den, eller har eller hade den på laserskiva. Det var ju så bra bild som vi kunde få. Och jag vet fortfarande inte riktigt hur de fick till den här bilden. För att man hade sagt till mig att man hade hittat en japansk laserskiva. Men ja, det där får vi göra en podd om, Marco. Det... Ja. Nej, jag tror inte det var den bästa bildkvaliteten riktigt där. Nej. Nej. Men var konserten inspelad i USA eller? Ja. Ja. Det var det. Är det från ingen... samma tillfälle som Frills in the Night-videon eller? Är det från den gigget eller? Nej. Nej, det är det inte. Frills in the Night-videon är inspelad den 12 december i Louisville. Okej. Okay. Men de har klippt in några scener. För tjejen blinkar ju där och det är ju med. Mm. Ja, men det är ju taget ifrån Detroit. Ah, det är taget från den konserten och stoppat in. Okej. Jag ser med. Jag tror att vad du pratar om är egentligen det här problemet som är med 50 och 60 hertz. Är det den grejen du tänker på, Magnus? Ja, men det blir väl så. För när man tittar på mycket som läggs upp nu på YouTube på HD, det ligger väl på 60 hertz minst. Vi har ju, ja, det brukar det göra. 60. Ja. Men jag tror inte det var det som var problemet. Här var det att det var lite rusigare kvalitet. Jag tror att den var uppskalad dessutom. Det är vad jag tror. Ja, det känner jag. Jag har sett, jag vet att den här varianten med spansk text, det finns någon variant med spansk text. Den kändes bättre, men så vet inte jag vilken de kan köra på den där duken och sånt här. Men den var helt okej. Okay. Man tänkte inte på det sen efter ett tag ändå. Men konserten, är den inspelad med riktig film eller? Eller är det bara video? Det vet jag faktiskt inte. Det är ju... Det är inte tydligt. Om det är video så är det här problemet som uppstår. Mm. Där med brusen. Det är 4:3-format i alla fall. Ja. De sa ju att den här spelas in för MTV Concerts. Okay. De har ju absolut inte spelat in den i något annat format än 4:3 på den tiden. Mm. Nej, men då är den inspelad på en vanlig video. Alltså då är det inte film som de har klippt ihop. Och då är det är som nu med IMAX som lanserar nu Queens konsert från 1981 nu i ett helt nytt storformat. Och den är ju filmad i 2x35 mm. Oj. Film. Och det blir ju en fantastisk kvalitet. Det är nästan som att det skulle vara filmat idag. När man tittar. När ska den komma då? Den kommer i januari på bio även i Sverige. Ja, då när vi ändå är inne här så ska jag fråga. När börjar era poddar komma på ljudmässigt? Ja, det kommer att börja. Vi börjar nog början på nästa år. Vi har på gång, vi planerar just nu ett antal poddar som vi kommer lansera på rad sen. Vi kommer ha några spännande gäster. Det är på gång. Ja. För att jag såg att era sista YouTube-video, eller om det var Finn Lissi-grejen, den hade fått rätt så bra med tittningar ändå. Ja, men det har den. Finn Lissi har en stor following, precis som Kiss har. Finn Lissi och Kiss är mer tacksamma att jobba med en Queen i Sverige, faktiskt. Queen är lite svårare, för de har ju en sån himla bred publik. Och de här riktiga hardcore-fansen, de är inte som vi i Sverige. Det är en helt annan publik med Queen, så är det. Jag har nog inte sagt det här offentligt, men det har jag sagt det till dig, Magnus, att jag måste ändå säga att det engagemang som du, Mikael, och de som är inblandade i Queen-podden gör, jag menar, jag skulle säga att den saknar motstycke. Nu ska inte jag sitta här och sjunga falskt i kyrkan eller vad det var för någonting, men jag är djupt imponerad av det jobb ni har lagt ner på den här Queen-podden. Och jag kan bara säga, om det finns någon enstaka människa som tittar på den här podden som inte har sett Magnus och Mikael Hamses Queen-poddar, alltså gå och titta. Alltså, de är... Nu är det ju vloggar vi har gjort fram till nu. Ja. Nu kommer det bli poddar, för vi kommer producera, då går det snabbare att producera. Vi kommer ha andra typer av snack,
Och det är ju det här med filmmaterial och bildmaterial. Det tar väldigt tid att samla ihop. Mm. Och hitta att det funkar tidsmässigt och sådana saker. Mm. Och vi har gjort 15 gånger Queen som det heter. Det har vi gjort i 8 album har vi avklarat. Men vi har ett antal kvar. Men vi känner liksom nu att ska vi göra det, då gäller det att generera tittare också. Vi kan inte bara göra det för att det är kul, bara för oss själva hela tiden. Jag tittar. Ja, precis. Jag tittar. Jag har tittat också på dem, för de är bra. Ja, men då är vi två. Intressanta. Och så du tittar man just i 3, Mikael är 4. Det är närmast sörjande. Ja, det är närmast sörjande. Jag förstår det där med YouTube, för det är mycket jobb, väldigt mycket jobb. Ja. Och som tur så är det för Let Me Know-podden att där använder jag en AI-funktion som klipper och gör den här samtalet och gör att det blir stor skärm allt det där. Jag behöver inte göra det, enda jag behöver lägga till är bilder. För Bernt vill ju alltid att vi ska ha lite extra bilder. Ja. Han blir alltid upphetsad och uppspelt och tillsut och sådana grejer. Men du menar alltså på fullt allvar att du kör en AI-metod? Japp. Vad häftigt. Okay. Ja. Det är den som gör det här dynamiska, att den går på vem som pratar, hamnar först. Och det kommer det bli på den här också sen. Sen när den blir... När den blir vanlig så kommer jag göra en färdig AI-podd. Eller så får jag ligga på livestream. Jag tänkte att jag kommer klippa den här också som en ljudpodd om man vill lyssna 3 timmar på det här inför snacket. Så får man göra det i sådana fall. Där, det kommer lite kommentarer här också. Jag tänkte jag tar dem innan de blir för gamla. Okay. Vi har en som heter Proper Jag. Nej, så sa han inte. Jag tycker minnas den här Animalized showen med spansk text. Där man översätter Cold Gin till Gold Jean. Ja, det är väldigt mycket. Så kommer Golden Shower på köpet. Ja, okay. Det var inte jag som sa det. Det vill jag vara noga med. Nej, jag tänkte på Montlik. Ja, det är Frank Zappa som sa det. Nej, jag är mer inne på att man inte ska äta gul snö. Det är viktigt. Ja. För det är ju säsong för det nu. Förlåt Magnus, jag avbröt dig. Jag sitter och funderar på det här med Madison Square Garden nu. Nu har ju de avverkat första gigget. Mm. Ja. Hur många svenskar var på plats? Vet man det ungefär? Nej, jag vet faktiskt inte. Men det är sjukt många. Jag är faktiskt förvånad över hur pass mycket rapporter som har kommit in. Inför konserten. Och som jag har sagt tidigare i den här livesändningen, så det är mest överraskad över att ingen har rapporterat hur konserten var, alltså den som var igår. Okej. Okay. Jo, men det gjorde ju Magnus här nu lite, och han var ju lite... Han var svävande, tyckte jag. Men... Ja, det var inte riktigt svenska. Yeah, det gjorde han inte. Men kan det vara upp mot 100 svenskar? Ja, det kan det nog vara. Vad jag känner... Det är ju många svenskar som bor i New York också, får man ju tänka. Utav de jag känner så är det väl ett 30-tal som jag känner utav Facebook-vännerna som har åkt. Och sen får man räkna till att då kommer det lite ytterligare, så någonstans 100 kan jag tänka mig. Men om man tänker på mediebevakningen då, finns det något team från Sverige som kommer göra något inslag som hamnar i nyheterna? Eller är det ointressant? Det är ointressant. Jag tror att dels är det för långt, och sen så är det väldigt mycket världshändelser. Det är både Ukraina, det är Gaza, det finns flera grejer också. Jag tror att det tar upp väldigt mycket av den bandbredden som finns. Fast med tanke på när vi gick vid Stureplan att de hade gjort ett inslag om folk som halkar där, så kan man nog göra ett och kissa också. Men det är det banala möter det allvarliga hela tiden. Vad finns det mitt emellan liksom? Jag ska bara säga här att Johnny Fredriksson börjar bli på G snart. Okay. Det är bra. Och han ska ha kommit in i arenan. Mm-hmm. Och Niklas Olsson då? Nej, det är inget svar ännu alls utav vår president. Och vi är lite oroliga om stämde det historien att han festade så mycket så att han har ont i huvudet idag. Oj. Vi får hoppas att det inte gör det, att det
Det var, så där jobbigt var det inte att vara president på min tid, det kan jag säga. Vi ska fråga, jag frågar, är du på G? Han har sett när jag har frågat i alla fall och skickat länken här, så ja. Att kanske dyker upp här nu. Så jag, att vi... jag kan ju bara säga så här, att det som däremot har varit farligt när jag var fanclubspresident, det var inte bara fanclubspresident, utan det var att följa med en annan fanclubspresident som hade Runaways fanclub. Mm-hmm. Han hade en tryckare på i Vasastan. Och han, okay. Den tryckan, han var törstig, så han bjöd hem mig och Anders Tengner, för det var ju Anders Tengners fanclub. Ja, just det. Och jag har ingen som helst minne av hur vi kom ifrån hans lägenhet överhuvudtaget. Jag vet att vi satt på perrongen i Odenplan en lång stund senare, och jag vet att jag lyckas åka hem också till Rågsö där jag bodde, men nej. Mm. Det är farligt att vara fanclubspresident. Du har ett mycket svart förflutet, Bernt. Jag var lite orolig. Det här var ett väldigt rött förflutet, kan jag säga. Det var rödvin, Marco. Rödvin. Jaha, det är därför du bojkottar allt sånt där nu för tiden. Ja. Finns det många skelett i garderoben, Bernt? Eller? Ja, Bernt har väldigt många. Man blir chockad varenda gång. Okay. Man tror att det är en lugn och timid man, men det här är... Det här... Mm. Och så kommer han säga säkert samma sak om mig också, men vi ska inte gå in på mina laster. Ja, men jag bjuder ju åtminstone på mina. Jag har ju åtminstone sjungit in en demotape till Stickan Andersson. Det är alltid du, Mark. Ska du bjuda på den nu medan vi väntar här nu? Vad var det för demotape då? Vi är på runt... Det här måste vara... Jag hade startat fanklubben. Det här måste vara 77. Mm. Och då hade jag skickat en det magiska året. Ja, en demo med 4 stycken låtar jag hade sjungit in. Till saken hör att jag kan inte sjunga överhuvudtaget. Jag sjunger, jag kanske inte falskt, men jag tar alla tonerna på en gång. Så pass ärlig kan jag vara. Hur lyckas man med att ta alla toner på en gång? Jag vet inte. Jag har däremot en dotter som är jävel på att sjunga rent. Och jag vet inte vem hon är släkt med. Hon kan vara släkt med mig. Jag tror nästan det. Men okay. I alla fall, det som händer är att jag har ju, då skickar jag iväg den här. Jag har ju ingenting ifrån dem. Och så åker jag upp till på Lars kontor som då låg på Nybrogatan. Mitt på. Vägg i vägg med Esso och Mornington Hotel. Så att jag knottar upp dit, och jag menar, jag är väl ungefär likadan som när jag startade fanclub. Det här är... Ja, jag har inte blyg av mig, eller så är det. Så att jag knackar på, och det är faktiskt Stickan Andersson själv som öppnade. Alltså, de var inte många på den här tiden, kan jag säga, på Polar. Så Stickan Andersson öppnar och så säger, hej, jag heter Bernt Månsson. Jag skickade in en demokassett. Vad tyckte ni om den? Okay. Och Stickan Andersson ser bara... Ja, förvirrad ut. Jag är hemskt ledsen, säger han. Vi får jättemånga kassetter varje dag. När har du skickat den? Och så berättade jag när jag hade skickat den. Nej, den... Kom aldrig fram. Ja, jaha, säger han. Vad ska jag då göra? Ja, du får skicka en ny, säger han. Ja, men är det inte bra om jag kan få en av era, så att jag vet att ni ser att det här är en... Mm. Så han går ju in, hittar något... Roligt nog så står det EMI på den här kassetten som man kommer ut med. Så jag går, ja, men jag tar den. Jag går hem och så sjunger in ett nytt gäng låtar. Skickar in. Nu är Johnny på G. Nu får ni vara beredda. Ja, då får jag berätta det klimaxen sen. Nu är Johnny på G här. Oj. Hej Johnny. Hej. God dag, god dag. Johnny, du håller telefonen åt fel håll, tror jag. Han ser noll, så. Jaha, nej. Ja. Kommer in från vänster. Vrid tillbaka. Ja, det som du hade från början. Det är en Android-telefon som inte ville vända på sig. Ja, den var tråkigt. Den var rätt från början. Ja. Den var det? Ja, den är rätt från början. Nu ser vi dig. Det är Bernt som håller på här. Ja, det är Bernt som spökar. Ja, hur är det, Johnny? Jo, då, det är okej. Nervös? Nej. Har du kommit över sorgen nu då? Nej, den kommer väl sen. Ja, men du ville ju inte åka, sa du den här innan du pratade med mig. Var det... Jag kan åka, jo, jag vill visst åka. Nej, tisdags och onsdag. Nej, jag har ont i magen. Jag vet inte om jag ska åka, sa du. Nej, det sa du, Johnny.
Johnny, det är möjligt så att du är inne på Skandinavien, men jag tycker att jag känner igen... Det är så du får prata högt. Jag sa det att det ser ut som det är på Skandinavium. Är du det? Han hör ingenting. Det var märkligt. Hör du oss? Ja, det hörs jättedåligt. Är du i Skandinavium? Ja. Kan du gå in på toaletten då? Jag försöker hitta en vrå här nu. Här kanske det. Ja, nu hör vi jättebra här nu. Ja. Hur är allt där är bort? Är det hysterisk stämning nu? Nej, det känns lite avslaget nästan. Vad är det? Detta? Är det avslaget? Folk kan inte tro att det är sant. Är det så illa? Sitter de redan och säger nej, jag ska boka Las Vegas nästa år? Ja, ja. Har du också bokat Las Vegas? Nej, det är redan klart. Vad fan? Jaha, har du glidit någonstans backstage eller någonting? Nej, det är inget sånt. Det är ingenting sånt? Nej, jag tillhör inte det. Ja, men du är ju god vän med trummisen. Nej, det är bara rykten. Det är bara rykten, okej. Okay. Ja, ja. Har du någonting spännande att berätta, någonting som du tänker att det här vet de inte i Sverige nu? Nej, inte så direkt. AC stan tydligen, sägs det. Ja. Men då kommer han och har du, köra. Har du träffat honom då? Kommer han att köra akustiskt, som de säger. Vad säger du? Har du träffat Ace? Nej, jag hörde inte att han är i stan. Jag träffar på en som ska intervjua han på söndag. Jaha. Som det stämmer så är det intressant. Ja. Har han bokat in i nästa turné-t-shirt-tryckning? Nej, det vet jag ingenting om. Ingenting den här gången? Nej. Mm. Vilken otur då. Får bli av med det gamla först. Jaha. Är du laddad nu i alla fall då? Ja, det blir skojigt. Vi hoppas att det händer. Var konserten bra igår då? Vad säger du? Var konserten bra igår? Var konserten bra igår? Alltså konserten var jättebra, men jag tycker publiken var lite besvikelse. Det blev ju inte stämningen som det var på Globen 96 direkt, men det trodde man ju det skulle vara, men... Men då hoppas vi på att det blir bättre idag då. Ja, det är sista. Men var det någonting utöver det vanliga som hände igår? Ja, innan Las Vegas är det sista chansen. Ja, nu. Hände det någonting utöver det vanliga igår? Någonting som du tror att det där hände inte förut? Det var en typisk... Ja. Okej. Okay. Ja. Ja. Nej. Men det var mycket eld också har jag sett på B. Ja. Hade de flamsäkrat Erik Singers peruk då? Ja, för att det var så jävla mycket eld där. Och så jävligt varmt. Ja. Så att han inte blir korthårig. Fast det kan vara en specialeffekt. Ja. Puff, säger det bara. Ja. Har du träffat många Kiss-fans där nu då? Ja. Men har ni umgåtts någonting och hittat på saker? Har ni umgåtts och hittat på saker eller? Sitter alla bara i sina egna... Ingenting speciellt? Men hur många svenskar kan det vara som är där? Hur många svenskar tror du att det är där? Mm.
Ja, så har danska kommit dit? Har de vaknat till nu? Ja, men men har danskarna vaknat till nu när det är sista spelningen? Ja, det var bara tre stycken. Jag tänkte väl, de har inte vaknat till ännu. Men det är de här tre stora som vi alltid hört talas om. Ja, tre danskar har de släppt in i New York där. Ja, det är bra. Ja. Du får väl ladda upp där nu och för konserten då, och hoppas du får en riktigt bra konsert, och så får vi höra. Ska du ge det till dina barn sen eller hamnar det i din kisssamling? Jaha, ja, det förstod jag väl det. Fan. Är det inte? Nej. Det såg ju ut som en leksak. Ja. Kommer du sitta högt upp eller har du bra plats? Ja, men då sitter du ju bra. Mm. Där var det ju bra plats. Hoppas du... Ja. Men jag tänkte jag ska ställa en jobbig fråga här nu innan du går. Är det värt det? Ja. Vad bra. Det känns bra i alla fall. En ledande fråga. Ja. Okej. Då så. Ja, vi tackar för det, Johnny. Tack så mycket att du ställde upp. Ja, tack. Hej. Där hade vi Johnny. Mm. Ja. Har vi mer frågor till Magnus, eller ska vi lämna honom också och se om vi får in några andra? Vad är den officiella publiksiffran? Är det 20 000 Madison Square Garden tar? Nej, jag har för mig att det var lite under faktiskt. Är det 18-19 000? Vi kan se. O2 Arena i London tar ju 19 000. Så det är ungefär lika stort, tror jag. Om man trycker ihop dem ordentligt. Vi ska se om jag söker Madison Square Garden. 19 500. 19 500, ja. Mm. Och det beror ju på hur scenbygget sen också, får man tänka. Absolut. Ja. Men då sitter de bakom också, va? Nej. Nej. Sitter inte bakom scenen? Nej. Man sitter... Okej. Okay. Rätt så långt in på sidorna ändå, så att man ser ju när de går på. För jag har sett att det har suttit, om de inte själva har flyttat sig dit för att få se det där, det vet man ju inte heller, för att man kan ju inte sälja hur dåliga platser. Men jag så vet att Johan Flyger och Marie satt rätt så långt på sidan igår i alla fall, hade de biljetter. Men det där 19 500 är väl när det är ishockey antagligen. Det är någon sån här teoretisk siffra också, kan jag tänka mig. Men det blir nog samma siffra. Ja, med tanke på att det fylls ju själva rinkendelen, den fylls ju med 8-9 000. Ja, och så tar du bort den här ena sektionen där helt och hållet ändå. Ja, precis. Men det är en väldigt fin arena med alla dessa loger där uppe. För jag har ju varit på en guidad tur där och det var rätt så häftigt att se. För det finns ju kök där uppe som man kan ha... bjuda dit en kock som gör mat till dig och kommer ner med mat till din fina läderfåtölj som du sitter där med din egen tv och sånt där. Om du inte orkar titta på konserten så kan du titta på tvn där då. Men vet alla Kiss som är riktiga Kissnördar, vet man hur många gånger, ja det vet man väl, hur många gånger Kiss har spelat på Madison Square Garden? Jag vet faktiskt inte det. Jag passar på den. Det måste ju vara ett antal gånger i alla fall. Vi ska se. Jag vet en i sällskapet som direkt hugger på den. Det borde ju vara. Jag tänker på hur många gånger de spelade på 70-talet. De spelade 77. Ja, det vet jag. I februari. Sen var det väl 3 december 77 också. Okej. Men har de spelat... De har inte spelat där inne under sin osminkade turné? Eller osminkade era? Det har de inte alltså. Nej. Inte vad jag kommer ihåg. Jo, 90. Ja. Erik Kors sista spelning är ju där. Det. Ja, just det. Ja. Och sen var det väl hopp, tror jag, till 2003. Okej. Okay. Mm. Men på återföreningsturnén spelade de väl där? Gjorde de inte det? Nej, det gjorde de. Jo, det gjorde de. Ja. Ja. Det stämmer. 3 kvällar. Just det. Var det bara 3 kvällar?
Ja, ja. Men sen spelar de ju den stora stadion-gigget utanför New York med. Tror de inte det? Vad tänker du på då? Men det var det inte den stora spelningen som filmades? Som var videon, alla vid cloud-videon är ju filmad. Det är väl också i USA? Är det inte det utanför New York? Giant Stadium, är det inte det? Ah, du tänkte det är det Los Angeles? Är det Los Angeles? Nej. Vi ska se. Tänker du på Tiger Stadium eller? Tiger Stadium är det va? Ja, det är Detroit. Det är Detroit. Men det var ju 40 000 då, var det inte det? Ja, tyvärr skulle ju vår vän Niklas kunna svara på det, för han var ju där. Aha. Men han verkar ha svårt att koppla upp sig. Okej. Okay. Ja. Så att det är det. Det var 39 867. Ja, så var det. Exakt. Ska vi tacka Magnus och så går vi vidare och så hör vi om vi får några nya gubbar här. Så ja. Kämpa gott, på jävlar. Med podden och tack. Kämpa på med Queen och Finn Lissus. Vi vill höra mera. Sköt om er. Detsamma. Rock'n'roll all night. Hej. Hej då. Så blir det party imorgon också. Jag är lite imponerad över en sak. Klockan är strax efter 1 just nu när jag säger det här. Och Kiss börjar spela kanske om 54 minuter. Eller om vi får tro Magnus Fredriksson, kanske en annan tid. Men jag är impad över en sak. Han pratade ju om att det var någon film innan. Och det är kanske det vi får se där, någon spännande sammanfattning av Kiss historia som vi aldrig har sett förut. Så kan det vara. Det som jag tänker på, som jag är faktiskt väldigt imponerad över, är att vi har närmare 50 personer som tittar på oss live. Ja, men så det är bra. What? Men nu har du glömt att det är 22 på Facebook också. Ja, då är det ännu fler. Ja, vi är upp mot 70-80 personer. Ja. Och jag är jätteimponerad över att folk sitter vakna mitt i natten och hänger med oss. Ja, vad ska de annars göra? Ja, men det här är enda sättet de hoppas på att de inte ska somna in. Ja. Ska vi visa någon film för dem? Eller? Nej, vi ska inte visa någon film. Nu har jag klickat på lite fler gäster och hoppas här att vi ska få ett samtal från Niklas Norge. Hur man festar i Norge om det inte har gått lite för långt där. Men det vill jag veta. Vi får se. Men vi kan ju fråga... Ja, vem ska vi fråga? Vi har ju han... Vi ska se här. Jag ska se om jag hittar några överraskningar. Ja, överraska oss nu, Martin. Ja, vi ska se. Men de är svåra. Det. Eftersom de inte själv har bjudit in sig som vissa andra har gjort det. Bjud in er. Ni hittar länken på Encore. Finns den där uppe? Bara klicka på den så kommer det automatiskt till appar och alltihopa vad man ska göra. Och det är en fördel om man har en liten hörsnäcka med mikrofon. Ja, det blir inget bra ifall du kör direkt ljudet i en högtalare, för då blir det den här rundgången som ett par stycken. Då blir det lägg ut effekten. Mm. Ja. Och det var så. Har vi själva några förväntningar här nu? Nej. Bernt har ju rätt så mycket. Han har ju sin dröm där om men jag vill ha en unplugged sån här minisession. Mm. När alla liksom, helst ska det vara som så här att folk tror att de ska få gå hem och då börjar utrymma Madison Square Garden och då kommer de tillbaka. Då kommer de tillbaka. Det där lät ju alldeles för komplicerat. Nej, men det är enkelt. Jag tror att det kommer bli en vanlig konsert, förutom att det kanske blir någon extra minut i Rock and Roll Night där de tackar livet extra mycket. Mm. Jag har en kommentar här från YouTube som jag tycker är lite söt. Ta lite YouTube-grejer. Ja, då ska vi se här. Oj, jävlar, nu har det hänt grejer så här. Ja, jag ser också det. Det har hänt grejer dels... Är de arga på oss där? Ja, jätte. Äntligen. Ja, äntligen arga. Nej, men dels så finns det förfrågningar ifall vi tror någonting om Ace och Peter. Och jag har väl sagt vad jag tycker i min fantasifulla värld. Ja. Och ni har ju varit ganska tydliga, ni också, på ert. Vi tror väldigt lite. Ja,
Hoppet finns ju och... Jo, men det gick ju tryckt igår bara för att Ace Manager var på Madison Square Garden igår, så började man dra igång. Ja, det, du hörde Ace... Johnny var ju det på det också. Ja. Jag, ja. Han har suttit på sitt hotellrum och Ace är på G, Ace är på G. Så, att, så det, det där är typiskt hos Kiss-fans. De är lika envisa som Berns hosta, den ger sig aldrig. Det är någon Robert Pettersson här som säger Gislaveds Kiss Army på plats, skål. Ja, det är bra. Är han på plats där borta eller plats hemma? Nej, Gislaved sitter han tydligen. Ja, men där kan man också vara. Där är det drag, har jag hört. Vad säger Paul Stanley på måndag? I used to be in Kiss. Ah, vi fick information om den där utespelningen var i New York. Det var ju Brooklyn Bridge. Ah. Ah, var det den? Fast det var ju bara en kortis. Det var ju bara typ 3 låtar och sånt där. Sen har jag en fråga. Jag förstår inte det här, men det är kanske ni gör. Ni är smarta herrar. Vad ville Bernt säga om konstiga meddelanden och mejl? Nu är Nils Svensson på G här. Oh. Ja, det var det jag misstänkte. Ja, vem? Nu är det fest. Det här är ju ingen Nils Svensson. Vad är det här för jävla svenne? Va? Ja. Hur står det till i Norge? Nej, det är god stämning här. Det är bara vi sitter och väntar här. Det finns ju inget. Jag hör ingen fest. Vad har ni festen? Jo, vi hör det. Det är Bernt som säger att du ska sjunga norska nationalsången. Nej, det sa jag inte. Jag sa att det låter inte som ni har. Hur går den? Vi skåle och fiske, vi åka skidor. I Laksevåg. Ja, Nils. Är det bra där borta i Norge? Ja, men vi är lite rädd för att det ska bli någon sån Kiss 2.0 här på slutet av konserten, och det är inte någon särskilt positiv stämning för. Aha. Titta, nu kommer nästa att trilla in här också, så nu är det full stämning här igen. Det är Daniel Westman. Är det Daniel Westman? Sitter, ja. Han ser ju jättedeprimerad ut där borta, sitter han, Daniel. Vad har hänt här? Han är deprimerad. Men Nils, var är festen någonstans som ni skulle ha? Ja, om det är fest, vi sitter inne i stuan, jag vet inte om du ser det. Ja, men nu. Jag tänkte det var den tystaste fest jag har hört. Ja, jag har bara satt mig i gången för att någon ska kunna höra något. Ja. Men vad har du har du några förväntningar? Jag menar, du är också en sån här tänkande människa. Han är en vis man, vi får höra här nu. Jag hoppas bara vi får en vanlig bra konsert och att är färdig med det. Så är jag rädd för vad som kommer efterpå. Ja, har du fått det här konstiga mejlet som är svart och så är det en ljusrand som går bara rakt igenom allt sammans? Ja, jag har en här som vet vad som kommer att ske. Man nekter att säga vad det är. Är det Bernt som kommer ut ur garderoben? Vill ni se garderoben? Jag har lite vanskligt för att skönna och kombinera det med överskriften. Man vet ju inte. Det här är nästa generation som kommer. Det är Bernt. Ja, men det är ju en garderob som öppnar sig så här. Ja, men jag menar, hvis det ska vara vår generation som kommer, så var det inte det så jävla länge. Nej, det kommer det inte vara. Den är över efter en minut. Försöker du säga att det är inte en garderob som öppnas, utan det är en utgång där alla ska gå ut igenom? Men vem är det som har svar på det där då i din grupp där? Vegard, man vill inte säga något. Varför inte det? Har ni pinat honom tillräckligt? Ja. Har du hållit en falukorv framför... Ta fram en svensk falukorv. Ja, så vill han inte förstöra stämningen. Men han kan ju komma... Nej, det är något jättetråkigt som ska komma. Fy fan vad tråkigt. Det är Tommy Tejer ska bli arkivarie igen. Han ska in i Riksarkivet och leta efter Kiss-filmer. Ja, visst är sånt, men poängen att då hade det inte gått ut med det där. Det är ett land... Det vill ju vara lite typisk Kiss och grejer och ödelägga stämningen på slutet av de sista extra numren då. Det vill vara lite typisk Kiss faktiskt. Ja. Är den där jävla Las Vegas bollen som ska komma till tal nu?
jag har ju mer fantasi än så. Gå och fråga honom, Las Vegas boll, så får vi se på hans ansikte. Se om han talar sanning eller inte. Vegas, nej. Vegas. Ja, var det Las Vegas? Nej, vad kan det? Hur såg ansiktet ut? Han var gliser. Jag tittar, ja, det. Men okej, då får ni min version på vad det här innebär. De öppnar en vault, det var det frågan om. Alla inspelade livekonserter kommer på Kiss egen vault. Den får man betala för. Och sen så sätter de igång och rensar YouTube på alla såna här dåligt kopierade filmer. Ah, du tänkte på den där som Alex sa. Det var en rätt så bra idé. Mm. Streamingtjänst som Kiss Disney. Ja. Ja, det hade varit jävligt kul då, visst, jag ligger och gör något sånt. Jag bjuder på den. Det tyckte vi alla var positivt helt plötsligt här. Ja, hur mycket ska det kosta per månad då? Ja, det är ju $50 per månad ledigt. De behöver ju en pension också. Så jävla länge ska de ju inte leva. Ja, var det jag sa också. Jag menar, hur mycket pengar tränger du 15 år till liksom? Ja, men tänk på alla barn då som de har. De som de vet om och de som de inte vet om. De kommer ärva alla rättigheter och alltihopa, så det är inga problem för dem. Hur länge kommer festen pågå sen då? För jag har ju hört att norska fester brukar ju vara väldigt vilda. Ja, med tanke på att tre av oss kör i bil här så blir det säkert inte så väldigt länge på. Det blir direkt efter konserten så blir det hem. Ja, jag tror nog det. Jag ska sova lite imorgon också. Nej. Ja, ja. Men är du inte hemma nu i alla fall? Ja, jag är inte hemma. Är det en sån här vinylsamlare och cd-samlare du är hemma hos? Som det är cd bakom dig direkt där? Du ska vara hos... Ja, nu kom... Nej, men herregud. Åh, jäklar. Har han en fru? Nej, det förklarade ju saken. Okej. Okay. Ja. Fast Nils, det ser ut som ni skulle vara hemma hos mig. Ja, det var det jag misstänkte. Det var därför jag tänkte att kan inte ha en fru. Det är inte så långt för hur det ser ut nere i källaren hos mig. Eller? Ja, men det är nere i källaren. Ja. Men du är fortfarande gift. Ja, men det är ju inte mitt hus. Han vet inte riktigt hur det är med det. Ja. Nej, men... Så länge jag håller det i källaren så går nog det grejt. Ja. Har du hört Magnus rapport där? Han var ju alldeles till sig, Magnus, där. Nej, jag har bara sett det han har postat på Facebook. För han var med här i livesändning och han var väldigt till sig. Han började intervjua skottar och allt möjligt där och... visade sig att han var till sig där överhuvudtaget. Så att det, jag tror de flesta är rätt så uppspelta inför konserten där ändå. Ja, hvis han brukar mobilregningen se på det så är han väldigt uppspelt. Ja, så att han kan koncentrera sig nu. Vi får väl se om han kommer sitta på sin sittplats där han ska sitta. Det är väl en annan sak. Jag sitter faktiskt där i gången alltså. Ja, det har jag förstått. Ja, i ingången till huset. Det är fantastiskt. Och där möter man av CD-skivor redan. Är det CD eller filmer? Det är CD. Det är CD. Vad är det för CD? Han är också en Kiss-samlare. Ja, men det är mycket annat. Ja. Det är säkert en 20 000 CD. Ja, okej. Okay. Är det möjligtvis... Har han alla Kent samlade verk? Det tror jag inte, men det har faktiskt jag. Ja, det är bra. Nu kommer Clifford Brohuvud hänga oss här. Jävla svikare kan man säga. Men jag chansar på en artist. Är du beredd, Nils? Ja. Vaselina Bilopphögers. Du, det är faktiskt första ordentliga konserten jag såg hela mitt liv. Jag var med dem på Ski Rådhusteater cirka 50 meter undan där jag bor. Mm. Marco brukar tycka att jag har så himla konstig smak. Ja, jag har en LP-skiva med Vaselina Bilopphögers. Ja, men musikalsk var ju det jävligt bra då. Mm. Ja, men Bernt har ju Disco Duck också. Två exemplar. Ja, men det är mer 50-talsrock faktiskt. Ja, men 50-talsrock är ingen fel på. Ja. Men Disco Duck, det säger ju allt. Ja. Fan, två varianter utav Maxi-singer. Usch, herregud. Så att det är det. Ska vi tacka för dig, Nils, så att du får fortsätta att festa? Ja.
Och se till att ta det lugnt där nu så att du kan se konserten också, så du inte somnar. Så du inte blir blind också. Problem. Vi har massa kaffe här och massa brus. Och... det går massa fin. Brus? Är det en dålig mottagning? Julbrus har de så här. När jag ska köra igen så är det fint. Okej. Ha det så bra, Nils. Ja, då. Tack. Hej. Hej. Ska vi locka fram Daniel? Ja, vad är Daniel? Jag är här, jag sitter på och lyssnar. Det var ju svårt att få någon syl i vädret än norska. Ja, det är alltid svårt. Det går bättre nu. Hur länge har ni hållit på med det här då? Är det flera timmar eller? Det började 23 som vi skulle börja. Mm. Ja, jag visste inte när ni skulle börja. Okej. Okay. Och så här men, är sluttampen nu snart. Två timmar och 24 minuter har vi hållit på. Oh. Ja, då börjar ni vara lite möra kanske. Nej. Vi har fått med dig nu. Nu vill vi höra vad... Vad har du för någonting du har fått ifrån USA och Kanada nu? Ja, nu har man ju en lång kväll framför sig. Nu har man precis fått till grejen här så att man är redo att lyssna och se. Men nu börjar man ju känna att man är lite trött. Jag tänkte, nu passar jag på ringen hit så får man upp lite... Ja, lite ånga. Steam igen. Ja, precis, få upp ångan igen. Nej, för sen efter konserten då ska vi köra en podd efter den och då vet jag fan vad klockan är då. Då lär den ju vara 5-6 på morgonen eller någonting. Ja. Får se hur det går. Ja, jag tänkte det. Hade vi varit live hemma hos mig hade man kunnat göra det, men vi ska nog samla oss lite och känna efter och så spelar vi in någonting nästa vecka. Ja, men är det någon som inte har fått nog efter en hel kväll här och en konsert så kan man ju gå på Kiss FAQ och så lyssna på lite eftersnack. Och då ja, men det Julian, kan man göra. Då kommer Julian att vara med. Han är ju på konserten så han kommer att ringa in. Andra, kommer alla andra vara med i gänget också? Eller? Ja, det tror jag. Det är trevligt när ni alla är med. Det blir spännande att se allas reaktioner, hur det känns efteråt. Det vet man ju inte. Jag vet inte hur ni upplevde. Ni var ju alla tre på Dalhalla. Hur tyckte Roger det var efter Dalhallas sista låt där? Hur kändes det för dig då? Ja, jag kände nog att det var ganska... Jag var ganska nöjd där faktiskt. Du var ganska nöjd, ja. Du var aldrig så lite tårmild under konserten. Jag fick någon gång när jag hörde... Jag tänkte, nu är sista gången jag hör Heavens on Fire. Då kände jag hur det började rycka lite i underläppen. Men det gick över, men det var lite nära där. Men Daniel, vi har ju fått se... 1984-85 års version utav Heavens on Fire. Det har ju varit på bio. Jag skulle kika på den där Animal Eyes Live Uncensored. Ja, riktigt bra. Ja. Det gick fort. Ja, den är bra också. Den konserten. Ja. Gick fort så. Många har ju mycket emot att den går så fort, men det var ju tidens anda. Vi har ju också haka på. Nej, om jag säger så att det kändes bra. Det kändes bra. Jag tycker låter ju tajt och rappt och ganska hårt. Jag sa det till Roger där till exempel. Tänk om War Machine hade haft de här effekterna de har idag. Ja. Men den versionen, fan vad bra det hade varit. Ja. Eld överallt och sånt där, så hör man. Ja, men de var heta på den där turnén. De var riktigt taggade. De hade väl lite att bevisa efter alla medlemsbyten. Nu hade de som hittat en halvstabil sättning då när de blev av med den där Mark St. John. Ja, Men vad har du flyttat in någonstans? För du sitter ju inte i din gamla vanliga vrå och poddar idag. Nej, jag har ju ingen fet tv där så jag var ju tvungen att flytta grejen upp. Så nu har jag en tv där. Okej. Okay. Där är en stor. Man kan ju ha... fast Daniel, du har fått tips av mig. Om du tar telefonen och så sätter du den så här nära. Då kommer bilden vara jättestor. Ja, jag tänkte inte på det, det var ju dumt. Ja, det var inte behövt flytta allt. Nej, men det ska bli kul ikväll. Häftigt. Jag vet inte hur det kommer att kännas, men det måste ju ta slut någon gång. Det är ju bara så. Jag tror det blir en bra konsert och så tror jag att det blir... jag hoppas publiken är med på noten. Jag såg lite grann från senaste spelningen. Det såg lite slappt ut, tyckte jag. Ja, det är fler men, som har sagt det faktiskt. Ja, jag tänkte man ska vara lite mer taggad. Så för det är ju verkligen... vi hörde ju det från Johnny. Han var, han var inte riktigt nöjd med det där. Det kändes avslaget. Och jag kan förstå om man jämför då med 2019 när vi var där. Och jag hade hört så mycket negativt och så var det helt tvärtom med amerikanska publiken. Ja, ja, ja. Då blir man lite, för nu gäller det ju ändå mycket, mycket mer.
Ja, nej, men det sker, det är klart, man har ju sett själv från 90-talet fram till Dalhalla. Att det, fast Dalhalla tycker jag var mycket ungt folk på där framme. Jag blev förvånad, jag tyckte det var en salig blandning. Det var många som gjorde sin konsertdebut med Kiss, kan jag ja, säga. Ja, det var nog det kanske. Ja. Mm. Ja, och det var bra röj där framme, eller lagomt kan man väl säga. Mm. Man vill ju inte ha några moshpits längre, det orkar man ju läsa. Så att det får vara lite lagom sådär. Men det är ju inte, alla ska ju inte stå som döda sillar, det blir ju tråkigt. Det måste vara lite drag. Fast det var ju en sån stor skillnad på första och andra kvällen i Dalhalla. Första kvällen var det luftigt, andra kvällen så var det knökfullt. Oh, eller? Ja, men det fanns ju såna som Daniel som skulle försöka smyga sig ner. Ja, fast jag blev ju haffad. Så jag ja, det var ju tur. Det var himla tur. Var det ännu mer trångt längst ja, fram. Ja, ja, men det var ju helt otroligt att de körde samma band bägge kvällarna. Ja, det var som att de aldrig hade hållit konserter två dagar i rad. De hade ju som inte förstått hur man skulle göra. Men nej, jag tänkte ju inte på det. Jag slet ju av med bandet det första jag gjorde när jag gick ut första kvällen. Så det var ju lite synd. Annars hade man... Vem men samtidigt... Är jag bara fråga. Vem ja. Är Amber Wilde? Ja, men det är förbandet. Even Stanleys band. Ja, för jag frågade ja. Marie Karlsson, Johan Flygares kvinna här nu. Om ja. Och de kunde vara med. Hon sa, jag skulle gärna vara med, men Amber Wilde spelar för fullt. Ja, men det är Even Stanley. Ja, men han skulle väl inte, de skulle inte ha någon förband, sa de. Ja, det är kanske på per-per-viewen de inte har någon förband, men då tror jag väl de har ett. De nej, de skulle inte ha någon förband överhuvudtaget, så jag är lite förvånad. Men de skulle inte heller ha några, ingen soundcheck eller VIP-grejer eller någonting sånt. Det är VIP-grej verkar de ha. Ja, VIP för specialisar. Jag har en vanligt kreti och pleti var inte bjudna, för det förstod jag på Johnnys signal där att nu gällde ingen vanlig vänskap längre. Men så ni har haft några som har ringt in från ja, New York? Ja, vi har pratat med Christer och sen pratade vi med Magnus och sen med Johnny som var på plats också. Så att vi har fått lite direktrapporter, så här, lägg ut. Ja, men precis. Ja, vi försöker få ut mer Niklas, men han verkar inte komma åt någonting. Och samma med Marie, att det har blivit alldeles för mycket liv. För nu är det inte så långt kvar tills det ska börja alltihop också. Tre stycken, det var väl bra ändå. Det är bra det. Det blir 30, som en, 33 ja. Minuter kvar om min klocka stämmer. Ja. Hur länge tror du de spelar då? Blir det ungefär som vanligt eller? Det blir som vanligt. Ja. Kanske lite längre till och med. Kanske längre, en akustisk sättning mot slutet. Det tror ju folk att du vet någonting du inte vet. För varje gång jag säger det så låter det mera äkta. Det måste ni hålla med om. Ja, Peter Chris kommer ut där också och håller på med sina två pinnar så här. Så. Ja. Men, Daniel, det som jag har förutspått är en vad ska man kalla det för, en unplugged session på slutet. För det måste ju vara enkelt att kunna få ihop. Då behövs det ingen grafik och inte speciellt mycket ljud, utan de sitter där med akustiska gitarrer på barstolar och så drar de av några låtar och så säger man att ja, det var ju trevligt allt det här. Tack ska ni ha för allting. Och sen är det så roligt, det finns i varje sån här podd så är det alltid sån här drömmare eller... Ja, det är jag. Som du. Överoptimistisk drömmare som hoppas in i det sista. Ja. Det är ju härligt att det finns såna, men vi andra vet ju att det kommer ju inte att ske. Vem är drömmaren på Kiss FAQ? Ja, vi har en kille som heter Ken. Han tror ju alltid att det ska komma något... De kallar honom Voice of Reason, men han tror alltid att det ska gå så bra. Han tror alltid att de ska släppa något nytt. Och han tror, ja, just tror det, nästan fortfarande att det ska komma ny musik och sånt där. Men jag vet inte. Varför har han fått det där smeknamnet då? Är det för att han är motsatsen då? Ja, men för det mesta är han ju behärskad. Jag tror det är mer hans ton, att han är som lugn och låter som att han är Voice of Reason. Sen vet jag inte riktigt om man ska syna honom i skarvarna, så kanske inte han är den som har rätt i allting. Nej. Men det är en stum som lugn, som en snäll farbror som man liksom kan lita på när man lyssnar på hans röst. Och det är som på Let Me Know-podden. Men om ni tycker att jag är en drömmare, då ska ni få höra det här som kom in i podden nyss. Aha. I våran chatt. Jag läser. Ja, vad det då? Är ni beredda? Ja, jag läste. Ja, jag vet det om man ska säga. Ja, men det är ingen annan som gör. Nej, jag vet inte. Det är ju som så här, jag vet inte om du har fått det, Daniel. Det här
kufiska meddelandet till mig som är alldeles mörkt och ser ett silversträck i mitten. Har du fått det? Nej. Ja, ah, en del har fått det. Det är nämligen som sagt, någonting händer imorgon. Och enligt en utav våra tittare så står det så här. Det som annonseras ut klockan 6 imorgon bitti är Kiss 2.0. Med licensierade kopior som åker runt världen och spelar som ett äkta tributband. Det, grabbar, sug på den. Ja, då vart jag jättebesviken. Nu har de ju förstört det. Vad hette den där personen? Det tänker jag inte berätta. Nej, här hade vi massvis med drömmar. Och till och med Tommy Tejer i arkivet hade varit bättre. Det där var det sämsta jag hört. Nej, jag tyckte den där var... Vad ska du med någon jävla 2.0 till? Det är ingen jävla Windows det här. Nej. Titta, du fick ju hostattack direkt där. Nej, men det här är ju den... Det här är den dystopiska versionen av Kiss. Det är att det fortsätter, fast inte med dem, utan med... Ja, men jag är inte med på den resan. Det kommer aldrig att fungera på någon större skala. Jag är inte med på den resan. De får hitta på något annat. Då kommer det bli fans, vi som var 1.0-are, vi var the real shit. Jag har inte hört någon som har låtit mera deppig än Daniel. Jag tyckte Marco var lite deppig, men Daniel, det här var verkligen så här bara... Jag är realist. Jag är inte optimist, jag är realist. Jag förstår Daniel, det lät ju jättetråkigt. Det blir svårt att ro i hamn alltså. Men ska de göra någonting nytt, då är det ju in i spelfilm... göra någonting sånt där, som Motley Crue eller Queen-filmen var väl den jag tyckte var riktigt bra, men någonting sånt skulle man ju kunna tänka sig skulle kunna göras, eller någon miniserie. Det skulle kunna gå få ganska häftigt om man fokuserar på de tidiga åren, kanske fram till första gången de spelar med som Square Garden eller någonting. Då tror jag det skulle kunna bli en riktigt bra film eller en bra miniserie. Sen får man ju lämna resten. Ja, men det tror jag först går när Kiss själva är döda. Är döda? Nej, ja, Paul och Gene är döda. De kommer vilja ha pengarna medan de lever. Ja, men det måste ju vara ärligt. Det blir ju inte ärligt när de är med och blandar sig. Nej, du menar att de ska inte vara med i produktionen? Nej, de får inte vara med där och tutta och peta. De skulle ju kunna sälja sitt brand. Och då skulle ju kunna börja hända saker. Ungefär som Star Wars som ja, var till helt stendöda. Vi får tecknade figurer. Ja, det behöver inte vara tecknat för det. Det behöver inte vara tecknat. Jo. Disney har ju resurser så de kan göra grejer. Bra manusförfattare. Och hela nu blir jag lite ledsen. Bara jag hör ordet Disney och någonting jag tycker om. Tänk vad de gjorde med Star Wars. Vi får jag tyckte de gjorde en bra Star Wars-film. Kiss i New York. Kiss i fjällen. Och Jim Simmons som jammade hatt då, eller? Ja! Kiss i sydväst. Vilka resor. Kiss in Tokyo. Kiss med hajarna. Ja. Nudelpartiet. Sen om man blickar längre fram, då tänker jag att då kan man gå på bio och se sådana här hologramkiss som ser ut precis som Kiss. Ja, äntligen får jag som jag vill. Ja, avatarerna kan jag ta. Ja. Och så vill jag ha 74. Ja, man får beställa vad man vill se, tror jag. Vi hade en diskussion om det där ikväll när vi satt på restaurangen, det där med avatarerna. Ja. Ja. Om det verkligen skulle funka eller inte. Med tanke på Abbas liksom grej. Är det någon av er som sett den där Abba-grejen? Har ni sett Abba-grejen? Nej, jag har inte sett. Nej. Men jag har hört mycket positivt om det. Ja, jag har också hört mycket positivt. Ja. Men skulle Kiss funka på det sättet? Det tror jag. Jag tror definitivt. Det är en show. Och sen ska de kunna mjölka, då ska de kunna köra olika turnéer, en Destroyer-spelning, en Love Gun-spelning, en Creature-spelning. Får Vinne vara med lite grann och så. Ja. Sådär. Och sen får vi det vi alla har längtat. Det finns en turné vi alla har längtat efter som vi aldrig fick. Carnivals of Souls ut på turné. Ooh. Och vad deppig stämning det var nu. Det är med att veva brunnen, de här grejerna. Ja, brunnen. Ja, men de måste ska ju vara coolt. Då får de ju ringa Alex och Carl så att de kan förklara hur scenen ska se ut. Ja, ni ska ha en brunn där med en hink som skramlar. Så. Ja, de har det. Nej, men vi snackade om att de skulle sätta upp det där i Las Vegas. Ja, visst. Ja, i den där bollen. Det tror jag.
Typ. Ja, det vore något. The Sphere, eller vad det heter. The Sphere. Ja. Ja, men det... Men ja, nej, men jag tror ju på det här. Nej, men de kanske... är ju så visuella. Alltså det, trots att det var så länge sedan de började Kiss så har jag svårt att se någon band som är häftigare visuellt. Rammstein var ju coola när man såg dem i Göteborg för något år sedan, men det är ju ändå inte Rammstein i sig som är coola som Kiss. Det finns ju inget band som har lyckats få till det så där bra, tycker jag. Rammsteins shower är ja, ju showen mäktig. Är ju cool, va? Showen men, är cool, men karaktärerna... Ja, jag tröttnar väldigt fort på musiken. Ja, nej, de har ju bättre musikkiss också. Det är så. Jag kan lyssna på Rammstein, men jag orkar inte länge. De hamnar samma fack som ZZ Top, att det är några låtar sen så tröttnar jag. ZZ Top och Rammstein i samma mening, ja. Det tror jag aldrig jag hört. Det är för mig, jag kan blanda, för det är samma monotoma grej som bara rullar på. Och sen är det lite häftiga ord. Så jag var det inte, inte du som älskar Afterburner eller var det Eliminator? Eller vilken nej, var det? Då har du inte hört ordentligt vad jag säger. Nej, jag har nog. Jag lyssnar på den därför att Eliminator är sönderspelad. Jaha, så det är den som är bra egentligen? Ja, låtarna är bättre. Men jag har hört det så mycket så att det blir tråkigt. Ja, precis. Det är som Lick It Up eller någonting. Ja. Nej, det är inte Lick It Up. Den är ju jättenått. Ja, men jag tänker att låten Lick It Up är ju helt söndertrasad. Ja, den är ju... Ja. Vi har fått in en mening som jag tycker är så jävla bra. Det borde vara den sista mening vi säger sen när vi... stänger butiken strax innan två så att alla hinner kissa. Vi har fått en direkt rapport här nu. Ja. Det står två röda fåtöljer uppställda på Pauls plattform som han flyger till. Oj, undrar vad som ska hända där, skriver Marie. Ja, han var väl trött och började sitta. Nej, men det är ju två fåtöljer. Han behöver inte två han måste hem för dojen också. Nej, nu är det nog på G. Han kan få ta Gene Simmons. Det blir ett akustiskt sätt. Eftersnack. Där, tänk om det skulle bli det då. Nu. Bernt är på rätt väg här. Hans akustiska spel. Är det ingen annan som vill vara med längre här nu då? Och hoppa in längre? Eller är alla nervösa nu när det börjar gå ner till 01:37? Ska vi börja runda av här så vi själva hinner göra oss förberedda redo för konserten och gå på toalett och allt det här och slappna av fast jag är väldigt besviken på en sak faktiskt, det måste jag säga, men jag förstår att ibland så hinner inte verkligheten riktigt ikapp. Här sitter jag med ett stort lurvigt vitt helskägg när stället skulle kunna se ut som Vinnie Vincent. Men ja, men Raja Boy, vi kan ju ha flera sen livesändningar. Du har ju bättre hår än Vinnie Vincent, det är ju ett som är säkert. Ja. Hur var det nu med perukerna? Hade Vinnie eller hade han varit tvungen att vara tillbaka sin som Mark St. John fick den, eller hur? Det där var ju som jag förstod så var det Kiss allmänna peruksamling. Ja. De här standardperukerna som de hade inför stand-in gitarrister, och då fick Vinnie använda den och så klippte de lite till luggen för Mark och så fick Mark ha den. Om jag förstod det rätt. Bernt har det bästa håret i Kiss-poddvärlden, det tror jag. Ooh. Du ska ju bara spara ut det lite längre. Ja, men det... Då kommer han inte få... Han har inget jobb redan och så kommer han aldrig få jobb om man ska spara ut det. Ja, men de kommer ju säga... men de kommer säga så här... De kommer säga klipp dig och skaffa ett jobb. Ja, och klipp dig. Ja. Ska vi tacka för oss då och hoppas att tittarna blir glada för det om någon av er känner för att glida förbi Kiss FAQ efteråt så hoppa in. Ja, jag kommer säga redan förmodligen nu att när ni dör trötta precis som jag. Ja. Ja, jag har varit uppe. Man vet ju aldrig. Endorfinerna kan ju komma igång under konserten så blir man helt så här övertrött. Ja, det kan det. Ja, jag har varit uppe sen 7:30 idag så att det är tufft med konserten. Har du en starttid på Kiss FAQ-podden? Direkt efter konserten. Direkt efter när konserten. Är den slut då? Ja, det vet vi ju inte. Nej, så det blir då. Direkt efter konserten. Jaha. Tänk till, Bernt. Ja, men jag är väl fan... Jag Kiss kanske spelar 3 timmar idag, eller 4 timmar. Och... Ja, men det är som en Springsteen-konsert. Det kommer aldrig ta slut. Guns sen Roses. Presenterar de Kiss 2.0 och 3.0 och 4.0.
De kommer visa upp alla de här nya Kiss-sättningarna som kommer finnas. En i Nej, det där lägg. Vem var det som skrev såna saker? Det var inte jag. Det är deprimerande. Nej, det där var ingen roligt alls. Ja, men då lämnar jag så får ni avsluta det här. Tack för att ni fick titta förbi. Vi kanske ses. Tack. Tack så mycket. Ha det gött. Tack ska du ha. Ha det så bra och tack för ett trevligt samtal. Det var trevligt. Ja. Men ni som då vill fortsätta att höra på det här och har direkt reaktioner, då ska ni gå in på Kiss FAQ direkt efter konserten, så kommer det upp där Daniel och gänget. Och jag tror det kan bli riktigt skoj, för de brukar vara lite uppspelt alltid. Fast där är inte vi med, va? Nej. Nej, du kan ju koppla in dig som du brukar göra och ta över din skog. Fem på morgonen, ja. Då kommer de säga, nej, nu är den där svenska kocken tillbaka. Fan också. Ja, nej, men jag har väl någon stående plats där, var det inte? Ja, han sa ju det, du är välkommen. Mm. Så att nu är klockan 01:41 och jag tycker vi stänger butiken där. Och... Jag har ju de sista orden här, vi ska se. Ja, men vi måste föra slutet på kassettbandet, vad som hände. Ja, just det. Berätta det innan vi lägger ner. Vad hände? Herregud. Men jag har en sista finalmening som kommer allra sist. Jo, var var vi någonstans i historien? Jag skickade in den här kassetten som stickan själv hade valt ut. Och vi kom ju fram till att jag tar ju alla toner på en gång, så att jag är en fantastisk sångare ur det perspektivet. Så jag skickade in den där och det hände ju ingenting. Sen gick det ett långt tag och sen så fick jag in en kille som bodde ute på Djurgården och som hette Andersson efternamn. Och nu är ju inte Andersson det mest ovanliga efternamnet. Men eftersom adressen var lite så här special, så var jag tvungen att kolla upp vilka fler bodde på den här adressen. Jaha. Jajamän. Och det var en Stig, det var en Marie och så var det den här unga herren. Jag kommer inte ihåg om det var några fler. Så att jag tog ju kontakt med den unge mannen och frågade, tja, du, jag skickar en kassett till din pappa. Fan, gå igenom barnen, nu får du skärpa det. Ja, det är det jag säger, att han har mycket svarta troll i sig, Bert. Aj, aj, aj. Ja, jag kan säga så här, jag har fortfarande inte sett en skiva med mitt namn på. Nej, du skrämde ju ihjäl, stackaren. Ja, men om det hade varit hans stora syster, om jag hade vetat då vad jag vet nu, så hade jag varit efter henne istället. Ja, ja. Men poängen var nämligen att den här unge mannen, han var faktiskt medlem i Kiss Army Sweden. Det var därför jag tänkte att... Nu då, jävlar. Ja. Och hör den här historien, kära herr Andersson, med ett förnamn som jag tyvärr har tappat bort. Hör av dig. Och framförallt, berätta mer om vad som hände med den här kassetten. Jag är så nyfiken. Det är bara 50 år sedan eller 40 eller vad det nu är. Men jag förstår att den aldrig blir utgiven. Jag menar, någon jävla självinsikt har jag ju. Ja. Fast det vore ju trevligt med en skiva. Ja, det är bra. Alltså, då måste jag ta sånglektioner först. Ska vi stänga den skåpet nu och så börjar vi tänka på en grand final. Och så laddar vi upp inför konserten som... Man får sätta på tvn snart här. Har ni alla köpt biljetten? Jag har biljett. Jag har till och med bild. Ja, så har du bilden uppe? Vad står det på nedräkningen då? Det står... 6 minuter och 4 sekunder. Oh, shit, har vi pratat så jävla länge? Ja. Hur lyckades vi med det? Och det gick så fort. Ja, men vi hade så trevligt. Det, är bara det här så. Var det bästa sättet att hålla sig vaken på, tror jag. Ja, det tror jag också. Inte blunda lite. Nu är jag inne där också. Enter event-grejen inte tänd? Nej, det är den inte. Det står att den ska tändas 10 minuter innan aktuell sändning. Men den är inte igång än. Men det står ju där, time remaining to enter. I 5 minuter. Sen kan man trycka. Är ni beredda? Här kommer slutklämmen. Japp. The end is only the beginning. Citat från Reine, Mimmi och Kiss i fjällen. Okej. Okay. Det var tungt. Det var tungt det där. Var inte det samma text som på Kiss mail? Jag vet inte. Jag fick det här serverat.
Bästa citatet. Vi har fått massvis med nya prenumeranter, ser jag på YouTube, tack vare det här. Och jag fortfarande in... Alltså får vi börja med fler såna här livesändningar, för det verkar ge prenumeranter. Så då börjar vi med er. Så ni är välkomna och titta, gå in och titta om ni är ännu mer kissugna på soloalbumen när vi har ett snack med Roger. Mycket intressant när vi flummar väldigt mycket hit och dit. Och vi fick höra idag på eventet att det var väldigt uppskattat avsnitt, att det var roligt. Kul. Att vi var lite seriösa ibland och väldigt flummiga ibland och hade konstiga teorier och tyckte det, hej vilt om det där. Och, det är precis och så det ska vara. Ja, det kan man ju ha på andra album också och börja diskutera. Där. Här var det Roger som tog fram det där. Mm. Han ville prata om solalbumen. Ja. Och då hade han ju, grunden var ju försäljningssiffrorna som han sa. Mm. Det var ju intressant att det var Peter som var etta först. Det är också sådär märkligt. Man tar sig för pannan och så tänker man, men herrejävlar. Ja. Och sen just det här att kunna komma fram till att ja, det var ju därför han inte åkte och promotade sin platta. För han tänkte, ja, han var det klappat och klart. Ja. Jag kommer sälja mest. Och jag behöver inte ens gå ut och marknadsföra. Det är klart. Det är färdigt. Så nu stoppar vi där och jag ska försöka göra det här till en vanlig poddfilm. Jag kommer inte klippa den, eftersom det är en stream så får den bli väldigt lång i sådana fall. Och den som orkar lyssna i 2 timmar och 54, ja, det var ju ingen rekord ens en gång för fan. Nej. Det här är en barnlek för allihopa. Det här kan man lyssna på. Och det har varit väldigt trevliga snack faktiskt med fans och med direktrapporter från New York och sånt här. Vi har haft många utav, jag ska inte säga de vanligaste sörjande, men det är många vi känner igen. Ja. Sixten, träffade inte vi honom i Västerås? Är det han? Jag tyckte det, han såg ut lite, men jag glömde fråga. Vi kan stämma. Vi får reda ut det där. Vi kanske måste fråga Alex Bergdahl, för han är ju specialist. Han har koll på sådana där. Men det var trevligt tycker jag, både det här yngre och äldre fans. Det tycker jag var jättetrevligt. Ja, men plus också att den här sändningen gick över förväntan. Och fort också. Ja. Väldigt fort. Och jag har inte sagt något snusk. Det hade du gjort, Marco. Nej, jag har inte sagt någonting. Jo. Vadå? Du får lyssna på sändningen och ta rätt på vad det var. Också. Du gick inte på det. Aj. Ja, då tackar vi för oss här då. Och ska vi gå ut med en liten fanfar här då? Vi går ut med en sån här. Ska vi se om det funkar här nu. Ja, har du någon liten fanfar? Ja, vi ska se. Vi ska se där. Vi går ut med det. Nej, det funkar inte. Det var någon finess som fanns här som inte funkar. Ja. Har du inte OS-fanfaren av John Williams? Det är en riktig fanfar. Jag är för trött för det där. Nästa gång ska jag göra så här snyggt och sånt här. Ja. Det är fortfarande 26 platser kvar till Sita 4 maj. Ja. 26 platser, boka. Det är 1974 som ska pratas. Mycket, mycket godis kommer att bjudas på. Har förstått utan och en hemlig film. Ja. Oh. Ja. Oj. Nu tackar vi alla. Nu ladda, om 1 minut och 20 sekunder så kan vi börja ladda in oss på eventet. Och sen betyder inte det att konserten börjar på en gång. Vi får se vad det är som händer. Det skulle bli överraskningar, kanske. Så tack för sällskapet. Ja, tack på er. Och tack för en trevlig dag vi har haft tillsammans. Ja, det har varit jättetrevligt. Och tack till alla som har tittat på oss och tittat på oss i alla fall. Och ni som kommer lyssna, så tack för att ni orkar. Så ha det så bra och ha en trevlig konsert. Det finns ett kiss efter det här och vi hörs snart igen. Ja, så blir det. Tack. Hej då. Tack, hej.